Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Var det så roligt nu igen? Alltså du laddar verkligen för att ha roligt här. Och vi har haft en liten problematisk start. Bernt har inte sovit den här gången. Men han har haft problem med hörlurar. Men nu är han tillbaks på banan. Och vi har Johan Wallin här idag för att han är Hot in the Shade-specialist. Vi var ju tvungna att ta in honom här för att vi har en expert. För att vi har ju Rickard Johansson här idag. Han som åkte från pojkrummet till USA för att träffa Kiss. Stämmer det, Rickard? Det stämmer alldeles utmärkt. Ja, välkommen. Tack så mycket. Är du nervös? Ja, lite kanske. Fast vi har ju träffat dig på skivmässan när vi haffade dig där. Ja, absolut. Jag har ju träffat er allihopa i ett eller annat sammanhang. Så att... Och då visade du vad du hade i gottepåsen, kommer jag ihåg den gången. Ja, du ser. Ja, du köpte fortfarande Kiss-grejer, så det var ju bra. Ja, men det gör jag. Ja. Det gör jag. Men först sa du att du inte hade så mycket. Jag har för mig under samtalet så kom vi fram till att du hade rätt så mycket och det var mycket i Japanpress som gällde för dig, har jag för mig. Ja, precis. Jag har ju samlat på mig hela katalogen av så att säga vinyl och vad heter det? Fullängdare och sjuor. Singlar. Singlar heter det. Ja, det är inte lätt. Tack. För det kanske inte är singel. Det är kanske därför ordet är svårt. Nej, jag är ju inte singel. Ja, då kan det vara tufft det där. Men vart ska vi börja då? Ska vi börja prata om den här resan som börjar i ditt pojkrum? Men du vann ju en okej-resa. Och okej var ju Bibeln på den här tiden. Och Hans Hartvig var ju Gud. Han bestämde vad vi skulle tycka och sånt här. Och du ställde upp i en tävling, du vann och sånt här. Vi kommer komma till den resan. Men vem är du idag? Vem är jag idag? Hur tydlig ska jag vara? Extremt tydlig. Vad står du i ditt gissande? Ja. Sitter du ner eller står du? Ja, jag sitter ner. Jag kan säga så här att nu har inte jag lika snyggt som Johan har. Han visar ju verkligen upp lite grann vem han är. Och det gör ju kanske inte jag i det här tråkiga rummet. Men är det din mancave du har där? Alltså det har ju blivit någon slags arbetsrum, mancave, musikrum. Så. Ja, okej. Det är det Johan påstår att han har också, att det är ett arbetsrum. Men jag tror mer att det där är en mancave. Ja, det ser ju ut som det i alla fall. Ja. Har inte du en guitar cave? I alla fall det vi kan se bakom dig. Jo, jag har några. Ja, samlar du på gitarrer eller? Nej, jag har sålt av faktiskt väldigt mycket. Jag var en musiker som var ute och spelade en del under många år. Men sen så la jag ner det där helt enkelt. Så jag sålde av massa gitarrer. Det där är det jag har kvar. Vad spelade du då? Vi har ju kört coverband förstås. Aha. Vadå? Coverband? Inte något tributeband, inte något särskilt liksom så, utan det är coverband. Från Lasse Berghagen till hårdrock. Det var en jävla blandning. Ja, verkligen. Men det är ju så när man kör covers. Ja, vad häftigt. Men du har lagt ner det helt och hållet än? Nej, nu är det nog dags igen. Suger det i armen då? Att det ja, men det gör ju det. Är det gropisarna som lockar då? Eller? Ja, förstås. Okay. Men de här förortsgroupisarna. Men då har jag ju förstått, förstått en sak med dig, Rickard. Du har varit på alla pubbar som finns i Sverige. Alla ställen där man kan få ta upp en gitarr. Någon kommer fram och frågar, kan du köra Stairway to Heaven? Eller vad det nu är som de frågar om. Och du ska kunna både låtarna
alla låtarna som någonsin har gjorts och sen så kommer du att Ja. komma ihåg alla pubbar du har varit på någonsin. Ja, eller Så har är det. jag missförstått någonting i det här? Ja, inte alla pubbar i hela Sverige, men väldigt många pubbar i Stockholm. Det kan jag säga, och framförallt förorterna. Mm. Vilken är den mest önskade låten? Ja, men alltså det är ju, du sitter där och spelar någon Berghagen eller Taube eller Beatles och sen kommer det. Kan du köra Highway to Hell? Jaha. Eller kan du köra Back in Black? Är det de här som har fått några öl i sig när de Ja. vågar komma fram? Och Så sen, här, ja, du kan alltså- spela riktig rock. Och så blir det ju det att jag sitter här med en akustisk gitarr. Snälla. Ja, men- Back in Black blir ju tufft. Det. Ja, verkligen. Så att, Okej. men vi är en trio nu som kommer att dra igång och det kommer bli allt från Taube till hårdrock helt enkelt. Så att vi fixar det tekniskt. Ja, Ja, så att, ja, då får vi lycka till på den resan då, och att du har hittat tillbaka till musiken igen. Ja. Då. Så att det är ju trevligt. Men ska vi börja med grunderna här nu? ja, Kissfebern i ditt pojkrum. ja. Hur kom Jag den? vet inte var jag ska börja, men jag kan säga så här. Jag är ju uppväxt i Huddinge, söder om Stockholm. Och vet att jag 1900, nu ska vi se, jag är ju lite yngre än vad du, Bernt och Marco är. Jag är ju 54. Mm. Jag ska vi se, 78, då var jag 7 år gammal. Och det här har jag väldigt starka minnen av. Jag hade en klasskamrat som fick gå om en klass. Och jag var hem till honom och han hade 2 äldre bröder. Och jag pikar in och ser Gene Simmons soloskiva från 1978. Och där började det. Oj! Jag var det räckte. Det visuella. Sa du Gene Simmons soloskiva? Ja. 78. Men då var det bara omslaget. Innehållet kan ju inte ha bedövat dig. på Bara något sätt. omslaget. Mm. Jaha, du lyssnade aldrig på skivan? Nej. Det räckte att se bilden och så Det var du räckte. fast? Ja, så var jag fast. Okej. Så där kan man ju verkligen... alltså, jag förstår ju deras gimmick och deras... jag menar, det här med sminket. Det gick ju hem uppenbarligen. Jag menar, det räckte för mig att se omslaget på en skiva. Och sen var det klart. Kommer du ihåg vad som gjorde att du drogs till den? Vad var det? Där. Var det bara häftigt? Bilden, sminket, bloddroppen, I don't know. Någonting. Ja, ja. Ja, det, är Men väl, det, är gick väl, ju- det är väl ungefär som Bernt och jag skulle förklara vad är det som drog. Det var nog det där som du säger. Det är det här konstiga, magiska som är Ja, någonting ja. där. Som tilltalar oss pojkar Jag ser väldigt ju mycket. jag ser absolut ingen skillnad på dig, Rickard, 78 och mig, 75, inne på Åhléns. Den står och håller i Hotter than Hell och bara tänker att japp. Det här pojkrummet som du hade då, hur var det efter du upptäckt Kiss? Ja, men okej. Så här. Jag såg omslaget på Gene Simmons soloskiva. Ja. Det dröjde inte lång tid innan jag var ju tvungen att ta reda på mer. Vad är det här för någonting? Och jag kommer ihåg att jag hörde I Stole Your Love. Och det gjorde ju inte direkt något negativt intryck på mig, utan Nej, det var ju nej, snarare det- tvärtom. Det är en klassiker. Ja, jag var ju helt körd. Men sen gick det ett tag. Så att egentligen kan man säga att 1982 Creatures of the Night var den första skiva som jag köpte Ja. i Huddinge då. Sen gick det väl kanske kan jag säga 6 månader, kanske 1 år. Minnet är väl inte riktigt sådär som det borde vara. Men någonting sånt. Sen hade jag tapetserat. Alltså jag fixade. Jag hade ju kompisar som hade de här gamla postertidningarna. Okej, jag hade väl inte börjat leverera så mycket posters den tiden. Det kom ju mer sen. Vid Animalize-tiden där, tror jag. Men i princip så tapetserade jag ju förstås väggar och tak. Kommer du? Det var liksom... Och sen förstod ju inte jag då vad bootlegs och sånt där var, utan det var ju mest visuellt. Alltså det var ju bilder. Det var ju det man fick tag på helt enkelt. Kommer du ihåg vad skivaffären i Huddinge hette då? Och var den låg? Var det inte Tempo i Huddinge centrum? Nej, inte Tempo, utan
du vet, det var ju ett stort öppet torg. Du hade ju det där blåa Konsumhuset och sen så var det ju ett stort öppet torg. Så låg det på vänstra vingen liksom på en länga så här. Jag kommer inte ihåg vad den skivaffären hette. Okej. Ska vi Men- förklara för våra yngre lyssnare att Konsum är det som heter Coop idag? Ja, Så Stora att man Coop, förstår det. om vi ska vara sådana. Ja. Så att det... För jag minns, Men- jag bodde ju i Flemingsberg, de här färggranna husen. Ja. Och så var det bra namn också, Terapivägen. Ja. Jo, det var ett sjukhusnamn. Nej, men jag minns att jag var på, när jag flyttade dit, 83. Bodde farsan och jag i Flämpan då, och då minns jag att de hade ju mycket grejer, alltså Kiss-grejer på Tempo i Huddinge centrum. Får Eva följa med upp då? Ja, men det är väl självklart. Ja, för att på lördag då åker vi in till stan för vi ska köpa en LP åt henne på Tempo. För att det är så jättebra där, de har så många skivor, alla de senaste skivorna, så det är bara att gå och välja. Så träffar man så mycket kompisar där när man är där. Ja, nej, men där hittar man mycket gott och gott. Ja, men de hade väl rätt så bra skivavdelningar på den tiden. För jag kunde åka till Vällby, kommer jag ihåg, och då hade de mycket skivor där. På den. Och sånt där, Ja, för innan jag man minns att upptäckte de hade ju stan. affischer och sånt där man kunde köpa. Så tror jag även att jag köpte någon det var väl en bootleg turnéhalsduk. Tror att det var Lick It Up. Den var väl inte äkta, men det struntar man ju i då. Den var väl tryckt i Indien eller något Ja, sånt. något typ av så här felstavat då. Ja, det är sånt som kunde hända. Så är det ju. Marco, du kan få höra en liten hemlig sak här som inte jag har berättat i podden alls. Någonsin. Nej. Just där när ni pratar om tempo, att vissa tempoer hade väldigt bra sortiment utav plattor och de hade bra inköpare helt enkelt. Tempo i Farsta har jag till och med sålt grejer till. För att han som var föreståndare där, han hette Svenne Hallberg. Det är tydligen så att gamla tv-apparater har en tendens att bli lite blåa i bilden. Men om du tänkt på det hemma. Men Jag då har är det tänkt dags på att byta bilder och det kostar 20 000 kronor. Och vi kan hjälpa er med den saken. Om ni slår en signal in på 300 så har vi en möjlighet att förmedla en kontakt till Sven och Jesses tv-service. Just det. Okej, jag förstår piken. Och en del kanske känner igen honom. Och det är mycket riktigt, för han var sen på ZTV med Jesse Wallin och han har haft en otroligt stor och lång karriär inom radio och tv. Ja, det är radiopratan där. Just det. Jajamän. Sen, de hade ju det här, om vi sa en Kiss-koppling, Night Flight, eller vad hette Night den? Flight Scandinavia. Ja, med Love Gun-specialen. Då är den ena är Gäste och den andra är Ja. Hallberg. Och 77 så kom jag till Hallberg, för han sa att alltså, jag skulle behöva några plattor här nu på direktimport och jag får inte tag på dem. Kan du fixa, Bernt? Klart jag kunde. Disco till Svenne Hallberg, det är klart man kan fixa det. Så du var en sån här liten småfifflare på den tiden? Och Kanske. gick runt och hade det... Ja, jag menar lite Kiss här och lite Diana Ross där och lite Donna Summer C och lite Parliament så att det gick bra. Förlåt, men nu stal jag fokuset för Rickard. Ja, jag tänkte på det att nu kom hybrisen igen Ja. och försökte fånga någonting här. Så att nu lämnar vi det, för det är ju Rickard vi ska prata med. Ja, jag sa ju precis det. Var du är så dedikerad, Rickard, att du gick med i någon Kiss Army eller något sånt där? Ja, men det gjorde jag. Det gick också ganska fort. Jag vet, jag har hela... Vad hette de? Hette det Kiss Center? Ja, det är det som är när Bernt har lämnat och Ja. hoppat in i grottan. Mm. Och då kommer någon annan och öppnar. Ja. Och det har jag förstått att vi har träffat den personen som öppnade fanklubben efter dig. Ja, fast Vi gör en intervju med honom på skivmässan. Han sålde den här nu vet jag vem du pratar om. debutplattan. Ja. Det hade inte jag någon aning om. Han sa ingenting själv om det. Det fick vi reda på av Ronny Lundell som informerade mig att ni vet att det var han. Ja. Sånt här. Så vi ska inte gå i någon djupare historia, men du var med i din när Bernt hade lämnat. Hur upplevde du fanklubben då? För det ska ha varit en strulig period på den tiden också. Alltså jag var ju ung och omedveten. Visste väl inte riktigt hur det skulle funka, men det jag minns var ju förstås att det dröjde ju innan man fick sina tidningar och så vidare.
Men de kom ju till slut. Ja, de kom till slut. Okej. Och jag vet vi fick ett sånt här klistermärke. I'm a Kiss-fan eller någonting. Så var Kiss-loggan då på. Ja. Det är ju häftigt. Och det var ju stort va. Och, Var hamnade den? Var det på nej, dörren? jag har ju alltid varit sån där som rör inte grejerna. Ja, du är sån där. Ja. Lekte du inte intakt. med bilarna du fick i julklapp när du var liten? Nej. Jaha, du tillhör den där sjuka kategorin som jag aldrig förstår, som kommer till butiken när man har saker man inte har rört. Man bara, lekte du inte med den här? Nej, den skulle bli värdefull. Förstörd barndom. Ja. Nej, så att det klistermärket är intakt. Men jag vet inte hur det gick till, men jag har alla de tidningarna. Ja. Och det var stort för mig. Det var ju en känsla av på något sätt att jag tillhör Kiss. Liksom, på något sätt. Va? Kiss var inte sådär, jag menar, Lick It Up, Animalize absolut. Men sen började det dala lite grann. Och man kände sig ganska ensam där ett tag. Ja, det var ju de här konstiga albumet Asylum där de var mer sminkade än någonsin. Ja, exakt. Men ändå var de inte sminkade. Man kunde nästan ha kallat tillbaks i den tiden och sagt att de kunde ha varit såna här bibliotekarier för småbarn. Ja. Så hade det blivit de här aggressiva grupperna som hade kommit dit och sagt, ska de här farbröderna få läsa sagor verkligen för småbarn? Klart de ska. Ja, så att Men och sen minns jag så starkt när det här sista brevet kom. De skulle, och det har jag kvar. Ja. Vi stänger ner butiken nu. Vi lägger ner fanklubben. Det kommer jag ihåg. Det berörde mig väldigt mycket. Ja, det kan jag tänka. Men hur kände du folk i din närhet som också var Kiss-fans? Umgick du med några överhuvudtaget? Nej, egentligen inte. Jag hade ju på högstadiet, vad är det? 7:an till 9:an va? Ja, 7:an till 9:an. Då hade jag ju några klasspolare som jag även umgicks med lite privat utanför skolan, som också gillade musik och så. Och det är klart att Kiss fick ju störst plats. Eller tog störst plats på grund av mig då förstås. Eller tack vare mig kanske jag ska säga. Men inte så att jag delade samlarintresset med någon. Utan det var jag. Nej, det var du, okej. Ja. För att jag tänker oftast på det där att idag så säger ju många att de är Kiss-fan och de lyssnade på Kiss. Men tänker jag tillbaks på min barndom så det var jag i min klass. Det fanns en annan kille från 1:an till 3:an, Mats, innan han flyttade. Det var vi två som var Kiss-fans. Inga andra överhuvudtaget. De kunde lyssna och tycka att det var häftigt, men det var ingenting annat. De kunde ju inte låta eller någonting. Nej. Och sånt här. Så att jag tycker jag har varit själv väldigt mycket i mitt kissande, om man säger så. Så att jag hade ju kunnat haft ett stort Kiss-fan i mitt liv om jag hade kommit 1 år tidigare till högstadiet. För att Anders Tengner, han lämnade den högstadieskolan som jag kom till. När jag kom till 7:an, då gick han ut 9:an året innan. Ja. Och han hade då den här som jag pratat om, han berättade i sin bok, en show. Där vi från 6:an skulle komma uppleva hur det var i högstadiet. Och så skulle man visa att man hade en kulturdel. Då står Anders Tengner och 3 till och spelar låtarna på Alive 2. Den här studioskivan. Ja. All America Men. Och jag visste ju inte att det var Anders Tengner då jag såg på scen. Det förstod jag först när jag läste boken. Ja. Och när han sitter och säger att i Hjulstaskolan så fick vi upp sig. Fan, det är ju det jag har sett där uppe. Så att det är rätt så roligt. Så att hade jag kommit 1 år tidigare så hade vi nog känt varandra på något eller annat sätt, eftersom vi hade haft samma nämnare i sådana fall. Så att det är värde. Så att jag vet inte hur Bernt och Johan har haft, och har ni haft det rätt så ensamt i Kiss-träsket där? Jag skulle säga så här, jag känner igen den här ensamheten. För att mina klasskamrater, de är intresserade av Sweet, Bowie, absolut. Men de hade redan gått in i discovågen med allt vad det innebar. Och när du pratar
om det här med Tegnér. Det finns en intressant historia om det här med att sjunga. 81 så hade vi en stödgala för våran hårdrockstation Heavy Metal Heaven. Och i det här så dök det upp ett alldeles överraskningsband. Och det bestod bland annat av Anders Tegnér på trummor, Keke Savefjord Anders Tegnér som sångare, Keke Savefjord som var trummis och sen Bengt Grönqvist på gitarr och sen var det en till som jag faktiskt har glömt vem det är nu. Så att trots ensamheten så fanklubben har ju ändå gjort att man kunnat hitta varandra på ett eller annat sätt. Anders var men det har man väl gjort på äldre dagar sedan? Ja, nej, men när du har kommit till det här 18 och över, då har du hittat men Anders lärde jag känna 1976, då var han 15 och gick på högstadiet. Och precis som du säger, Marco, så var han väldigt ensam i sitt Kiss-känsla. Och det var ju samma sak med mig. Enda skillnaden var ju att jag hade fanklubben och hade då det här enorma kontaktnätet med käcka ungdomar som hade samma böjelse som jag hade. Så att, Johan? Ja, jag får väl instämma att jag flyttade ju ganska mycket. Så att när man träffade likasinnade så att säga så rycktes det upp och så flyttade man till en ny ort. Och jag kan väl säga att i låg- och mellanstadiet då lyckades väl alltid hitta någon som var på samma nivå som en själv. Sen i högstadiet så var det väl inte så många. Det fanns väl de som tyckte att Kiss var helt okej. Men det var ju liksom ingen som samlade som jag gjorde. Att jag köpte singlar och började även att skaffa bootlegs på kassetter. Och var ju helt galen så fort det kom något nytt från Kiss. Medan alla andra liksom bara, ja, det var väl inte så jävla spännande. Så att, och sen i vuxen ålder får man väl säga innan Facebook och sociala medier så var det väl att man var ju ganska ensam. För det var ju många som liksom, ja men herregud, lyssnar du på det där bandet fortfarande? Ska du inte växa upp någon gång? Så men jag känner igen att det var ju perioder. Men ändå så tyckte jag att genom samlandet med Kiss så var man ju inte ensam. Utan man hade ju så att säga, de var ju som ett sällskap. Och bläddra i tidningar och lyssna på musiken och har ju än idag betyder väldigt mycket för mig. För jag menar, har man jobbiga stunder så finns ju Kiss alltid där. Som någonting att luta sig mot. Och även när man är på bra humör så har de ju bra låtar också. Så att, men jag känner igen det där att det har ju gått i vågor så att säga. Men och idag är väl alla Kiss-fans, eller ska jag säga sedan 96. Så blev alla Kiss-fans då kommer ju alla fram och sa att vi är Kiss-fans, den här stora massan. Så att det är lite lustigt det där egentligen. De var ju inte där då, men de kom fram. Ska vi hoppa till det stora när du vann tävlingen? Det händer inte mig, men det hände dig, Rickard. Ja, och nu har jag försökt att gräva lite i ditt eget minne, eller? Ja. Vad sa du? Har du grävt i ditt eget ihågkommande, helt enkelt? Ja, precis. Jag har försökt och även kika lite bland mina gamla Okej-blaskor. Jag har inte så många kvar. Men jag vet ju att det kom, nu ska vi se här. Det här måste väl ha varit 90, va? Antingen 89-90 där, för att skivan är ju från 89. Ja, 89 hösten. Precis. Men du var i USA 90. 9 november tror jag det var på Madison. Men skitsamma då. Men det var ju, det dök ju upp ett Okej-nummer i alla fall. Okej var ju inte så jättestort då. 90. Nej, för att det jag satt och tänkte på där att har Hart lämnat skutan? Han har lämnat skutan. Ja, för han var ju lite sur. Jo. Så att det hände någonting där och så var han borta ett tag. Så att det var väl någon liten, det var väl något reportage tänker jag. Anders var ju kvar förstås. Och han försökte väl att trycka in lite Kiss här och var. Men
Men och då minns jag, det var väl 3 frågor som man skulle svara på. Och man skulle också skriva en motivering till varför man då förstås ville åka till New York och se Kiss. Vad skrev du i motiveringen? Ja, men det är ju det där jag har försökt att leta rätt på. Jag är ett Kiss-fan. Ja, precis. Jag tycker de är rätt bra. Ja, det är väl rätt så klassiskt egentligen. Ja. Det är väl det som är den svåra biten. Var du kreativ och så i språket när du skrev, eller var det krystat? Jag försökte nog vara kreativ, men jag vet sen att när jag och hon Mia skrev det här reportaget så vet jag att Anders gjorde flertalet textuella ändringar innan det där publicerades. Okej, det kan jag säga. Ja, det kan jag tänka. Ja. Innan de tyckte att det var bra överhuvudtaget. Alltså, Men visst försökte man väl hitta lite andra vinklar och så. Lite sticka ut lite grann så. För varför jag ville åka till. Ja. Men hur lång tid tog det innan du fick besked sen att du fick åka? Ja, men det gick nog ganska fort. Jaha, okej. Ja, det gick nog ganska fort. Tyvärr är som sagt inte minnet det bästa. Men här har jag en första story som är definitivt värd att berätta. Och det är... jag tror att det var min dåvarande flickvän som svarade i telefon. Och ni vet ju, på den tiden var det ju inte mobiler direkt, utan det var ju en fasta telefon. Och Anders ringer och berättar då att jag har vunnit. Och ja, vi pratar lite grann och sen så säger han till mig att jag måste ha ditt passnummer för jag ska boka resan. Ja visst, inga problem. Alldeles lycklig där och i fullt rus. Jag ska försöka hitta det där passet och hittar inte mitt pass. Varpå han då säger att ja, men du får skynda dig lite grann för att jag ska göra den här bokningen strax. Och, men du kan väl ringa upp mig. Så vi lägger på och jag ringer min pappa och så frågar jag, förbannad som jag var förstås, frågar honom vad är mitt pass? Ja, inte vet jag, det är du som har hållit på att möblera om och flytta möbler från rum till rum. Ja, och då kommer jag på, just det, då hade jag flyttat en hutch till ett annat överblivet rum i villan och där låg passet. Jag ringer upp Anders, tjena, jag hittar passet. Ja, jag är ledsen, säger Anders. Oj. Ja, det gick lite för lång tid så jag har tyvärr varit tvungen att ringa nästa person istället. Och då hade han så bråttom? Hur lång tid var det här då? Var det timmar eller minuter? Nej, det kanske var 10 minuter eller någonting så. Herregud vad han drev ju med mig. Ja, han drev. Jaha, fy fan vad förbannad jag. Ja. Och jag tror han minns det här om jag skulle säga det till honom. Men så att efter och det var inte så att han släppte på sanningen. Jag skojade bara efter 10 sekunder utan han höll ju på med det där. Ett bra tag. Okej, han är lite som jag, skämtet håller på för länge. Ja, men det. Så att, ja men snälla, jag blev ju alldeles olycklig. Och till slut så, jag skojar bara. Oj. Så det var en ganska traumatisk inledning. På att vara här uppe i aggressivitet till att ha lycka här uppe istället. Jag säger bara en sak, Anders Tengner, vet du vad? Fy skäms. Jo, men du vet, vill man göra sådana där skämt då måste man löpa linan ut. Så jag förstår Anders och jag har ju själv gjort det och vi ska inte gå in på när jag själv håller på att förstör ett förhållande med ett skämt som gick lite långt och så jag har berättat om det förut så att man lär sig att ibland kanske skämtet inte ska hålla på för länge. Nej, så att då kan det bli... Men då när du fick allting klart där och kändes bra, var du lite arg på Anders ändå? Nej. Det var du inte? Nej, det kan jag säga, det minns jag så väl. Utan det var ju lyckoruset återvände snabbt kan jag säga. Och
Nej men alltså, det var ju, han kanske höll ut på det 1 minut, 2 minuter, men jag upplevde ju att det var 3 timmar. Ja, va? såklart det gör det. Så Men att, bara flika in, hade du sett Kiss live innan den här resan till New York? Ja, det hade jag. Jag såg dem, ska vi se, 84 var första, eller var det Lick It Up? Fan nu, 84 vet jag att jag såg. Ja. Och 88 förstås såg jag. 88. All right, Stockholm! You wanted the best, and you got the best! The hottest band in the world! Kiss! Och Johan håller sig lugnt fast ute i 88. Jag trodde han skulle säga direkt att det är oj. Nej. Jag var också där. Ja, men 88 var ett äventyr. Jag och en polare var på Sheraton Hotel. Och vi tänkte så här, hur ska vi ta oss in i huvudvagn, alltså i själva receptionen där. Så vi sprang i garaget och tog hissen upp. Aha, Och det där gjorde vi 3 gånger, varav en gång så mötte vi Eric Carr och ett gäng då som ska in i den här hissen. Och de fattar ju att vi är fans och de skickar ut oss då fort som tusan. Men det var ett litet äventyr. Vad stod det där? Sa du bara sen till på? Det var Eric Carr. Ja, typ. Ja. Det var Sheraton. Men du träffade inte på de andra fansen som stod där utanför då? Johan Falk och liknande? Nej. Misstänker jag, för att man kanske inte vågade ta kontakt på det sättet. Roger var väl där också. Ja, Roger var väl Sprang i kulisserna. Ja. Nej, jag var inte, som sagt, jag var ganska ensam med mitt kissintresse, så att, men det är klart, det var väl en och annan som uppmärksammade det, men vi hade ju inte sociala medier på den tiden. Nej. Och jag menar, det dröjde ju, alltså, jag har inte själv heller velat annonsera på något sätt att jag har vunnit en tävling. Jag menar, hur många Kiss-fans har vi inte i Sverige som har suttit och käkat middag med hela jävla gänget eller varit på toaletten eller vad fan de nu har gjort för äventyr. För mig var det var ju inte något, sett i andras ögon så var det särskilt inget märkvärdigt. Alltså, nej. Så. För vad det, Rickard, för vad det nu är värt, jag har inte ätit middag med Kiss. Jag har bara ätit kakor med Gene Simmons. Ja, just det. Ja, det var ju synd om det. Ja. Oj. Men när du ändå hade fått svaret där, vad gick dina funderingar där? För att du visste ju att du skulle få träffa bandet. Ja, nej, det är jättekul. Den första funderingen var ju att meddela min dåvarande flickvän att jag ska åka iväg några dagar till New York. Och jag visste att det där skulle inte, så att säga, tas emot särskilt positivt av henne. Nej, varför inte det? Du vet. Ungdomar, kärlek. Jaha. Ja. Alltså, du trodde du skulle hitta en amerikanska eller? Ja, kanske. I don't know. Var det för att det här är ju otroligt intressant. Var det för att A, hon hade själv velat åka med på det här, eller B, att det var på det viset att ni var tvungna att hänga ihop varje dag, för annars så
så var det inte mycket till förhållande. Det var en kombination av A, B och C. Den! För det skulle ju komma med en tjej på den här resan. Jaha. Göteborg. Ja, men vad har det med ditt förhållande att göra? Ja, det kan man fråga sig. Tror jag. Ja, men hur gammal var du här när du vann tävlingen? 19 va? 19. Ja, men då är man dum och korkad vid den åldern. Ja, precis. det är så mycket konstighet man har i huvudet. Ja, Ja. precis. Pickadolen styr ibland och Ja, ibland. lilla hjärnan, ja, den tar väl över det mesta och ibland har man väl mer stora hjärnan som tur är. Men för mig var det ju förstås att lite skämt åsido, men det var faktiskt det jag tänkte på lite grann, hur min dåvarande flickvän skulle ta emot det här. Men sen var det ju förstås, det var ju alltså en otrolig känsla för att åka till New York. Jag hade ju varit i New York väldigt mycket redan innan. Jaha, det hade varit? Ja, okej. men just få åka dit dedikerat till Kiss, liksom, det var ju sjukt. Alltså, och det var ju ändå på den här tiden. Så att, ja, det var... Alla tankar gick till det. Så det var ju pirr i magen. Hur var du, så att säga, som ett Kiss-fan vid den här tiden? Var det fortfarande Kiss-fan eller hade du, så att säga, gått vidare med lite annat? Nej, alltså, rent musikaliskt så lyssnade jag ju på väldigt mycket. Men jag var ett Kiss-fan. Ja, just det. Ruggigt Kiss-fan. Ja, det är bra. Så då var det rätt person som vann då? Ja, det vill jag nog. Ja, men det vill jag nog säga. Nej, men du har helt rätt där, Johan. Ja. Nej, men jag minns ju själv att det gick ju så där liksom i vågor. Man upptäckte lite annan musik och man fick en annan umgängeskrets. Men alltså Kiss fanns ju alltid där i bakgrunden. Sen var man kanske inte die hard fan exakt alla år som man är kanske nu för tiden. Nej. Men att det gick ju väldigt upp och ner intresset för bandet. Och sen var de ju inte här på Hotten i kyrkningen heller. Det var de inte. En fråga här nu till de övriga panelen här. Ställde ni upp i den här tävlingen? Nej, jag vet inte. Alltså, jag har ju tidningen. Jag förstår inte varför jag inte gjorde det. Men... Jag förstår. Bernt, var du? Nej, jag förstår. Ja, precis. Jag var för gammal. Det var för gammal. Eller så kunde man inte svaren. Ja, det kan ha varit det. Det finns ju de som säger att jag inte kan någonting om Kiss. Så att jag tror faktiskt att svaret var mycket enklare. Jag tror inte jag läste det numret som tävlingen var med i. Nej, då är det ju svårt att vara med i en tävling om man inte vet om det. Nej, för jag jobbade där 88. Men jag kommer inte ihåg att jag var nog i början 89 innan de försvann från det stället jag var på och gjorde originalen till Okej. För då kunde jag ju läsa numren när man satt och jobbade. Sen hade jag tappat intresset för tidningen, för jag tyckte inte tidningen var så bra, för det var så mycket konstigt det var inte mer våsp och sånt här längre och blod och dräggel och våld. Du hade väl... Så att det saknade jag. Du hade väl annat? Men vet man ungefär hur många som ställde upp i tävlingen? Nej, det har jag ingen aning om faktiskt. Vet du det, Rickard? Nej, du har ingen aning. Tänkte om det var kanske bara var 2. Ja, en kille som skickade in. Ja, de 2 tar vi. Ja. Vem var tjejen som du inte blev ihop med? Ifrån Göteborg? Det var Mia, hette hon. Mia, ja. En blondin. Ja, blond tjej. Johan har sökt henne men inte hittat henne. De kanske har gift sig. Men du kan ju visa bilden, Johan, där på att denna person söker vi. Ja, vi vill prata med henne. Vi vill veta hur närgången var Rickard egentligen. Ja, precis. Ja. Där är hon med. Där ser hon ut. Och så är det ju Rickard bredvid då. En ung Rickard. Med skjorta och skjortan instoppad till och med. Han har så var det på den tiden. Riktigt ordning och reda. Ja, hon hette ju, eller hon heter väl fortfarande Mia, men jag ska se vad hon hette i efternamn. På den tiden? Trefill. Mia Trefill från Göteborg. Det var ett ovanligt efternamn. Ja. Väldigt ovanligt.
Ja. Nej, ska vi prata om nu att vi åker till USA? Till de stora läskens namn och bilarna och arenan. Allt är ju stort där. Till och med skorna är större i USA. Allt är bara stort. Så när du kommer dit och får åka dit, hur började resan? Ja, det började ju också, här är väl värt att nämna då, att jag skulle ju åka med, nu minns inte jag vad han hette. Jag tror han var trummis, undrar om inte han hade spelat i Treat. Och sen bildade han ett band som heter Dalton eller någonting sånt. Jaha, är det trummisen i Dalton du tänker på? Ja, jag tror det. Men han heter väl Dalton Eriksson eller något sånt Ja, men det gör han nog. Ja, jag har för mig det. Ja, han skulle ju med på den här resan, men och han fick väl ställa in, jag tror att det var något familjeskäl där. Varpå Anders lillebror hängde på istället, Mats Tegner då. Det funkade inte helt från början om man säger så, utan det blev lite strul och lite omplanering då. Men det var ju ingenting som så att säga påverkade resan. Tvärtom, ja, positivt i sånt fall, för att det visade sig att jag och Mats hittade ju varandra. Så vi blev ju kamrater i väldigt, väldigt många år. Spelade ihop och hade band och sådär. Så att, oj, det måste ha varit en jävla... Ni knöt ihop banden där då? Och det var så mycket på en gång. Ja, nej men vi fann varandra. Så att det minns jag så väl flygresan över också. Att, för jag hade tagit med mig, jag hade satt upp ett kompendium, med någon slags, med häftklamrar sådär. En lista över alla grejer jag hade. För det där skulle jag ju visa upp, vet du. För mina medresenärer. Jaha. Är du en sån här reseplanerare? Nej, men det här var ju mera allt jag hade med Kiss. Ja, allt du hade med Kiss. Okej. Ja. Så att det där skulle du visa det för? Jag inte fan vet jag. Vad var det? Men det hade jag med mig och det visade jag ju för Mats då förstås. Så vi fick ju en hel del att snacka om, och sen så uppdagades det att vi hade sett tidigare, för jag hade nämligen köpt på den tiden eller på den tiden, men början 80, slutet 70-tal, man drog ut sidorna ur tidningarna. Och så la man ju dem i plastficka och sådär. Och han hade ju då ett par pärmar fulla med reportage från Bravo och massa sådana tidningar. Så att jag hade haft kontakt med honom något år innan. Upptäckte vi där på flyget. Okay. Så det var ju också intressant. Va? Men så själva resan blev ju väldigt angenäm. Var inte hon med på flygplanet med eran resa, eller kom hon själv från Göteborg istället då? Jag tror hon kom själv. Hon satt inte med er två och pratade då? Jag minns faktiskt inte. Men det borde du ha kommit ihåg. Ja, det borde jag ha kommit ihåg. Om inte annat så borde jag ha stoltserat med min hopsatta lista över Kiss-grejer jag hade. Så jag tror nästan att undrar om inte vi mötte upp henne. Ja, hon kom upp från Göteborgshållet och ni från Stockholm. Ja, jag skulle tro det. Ja. Okej, men då har du ju fått vänskap på flygplanet. Ni har hittat varandra. Var Anders Tegner med också, eller var det bara brorsan som var med? Ja du, bra fråga. Alla dessa frågor. Nej, jag kommer fan inte ihåg. Alltså, jag har för mig att jag kommer inte ihåg vad han fotografen hette.
Var det Mikael Johansson. Störtskön snubbe. Johansson. Mikael Micke Johansson. Ja. Ja. Kanske det var. Han har jag för mig var med på planet. Ja, han var ju hovfotograf nästan till Ja, Okej. Mycket ja. jag plåtade. Och sen så Mats och jag då. Ja. Sen hade de ju den här fotografen vi träffade på samma skivmässa som vi träffade dig. Vad hette han? Ulf Johansson, skulle jag säga. Uffe. Också Men vad fan, jag har ju känt honom sedan han var 17 år. otroligt sympatisk Ja. människa det också. Ulf i alla fall. Och Alltså, man känner, väldigt trevliga fotografer och sympatiska och glada och väldigt Ulf lättillgängliga. Ja. Ulf Magnusson. Ulf Magnusson. Det var inte han, Ulf Magnusson. Nej, Rickard kom inte. Nej. Nu var det nog Micke som var med. Jag tror det var Micke. Vad står det på Okej-tidningen? Står det vem fotografen är på? För då har du har ju manuset framför dig. Det står ju bara att Anders Tengner som har skrivit, ska vi se, foto Anders Tengner, ja det är till och med han som har foto. Ja, foto Anders Tengner på bilden med Rickard och Mia och Kiss. Jaha, då var Anders med. Men vänta, det finns troligen fler bilder och det är troligen fler fotografer i så fall. Ja, det tror jag säkert. Alltså Anders var ju med en del. Vi tog ju förstås några sedvanliga bilder ute på stan och sådär. Ja. Det var ju Anders som rattade i det så att säga. Så jag vet inte om... Men berätta nu när ni har landat i New York, hur såg planeringen ut alltihopa här nu då? Ja, nej men det var ju iväg till hotellet. Konserten var ju inte samma dag. Vi kom väl dit dagen innan tror jag. Vi skulle väl vara där 3 dagar. Det var kort tid. Ja, det var kort tid. Så det var ett ganska hektiskt. Så iväg till hotellet, tvätta av sig resdammet och sen var det väl ut på stan då och inta en god middag och prata strunt. Och sen så jag som sagt, jag har ju varit en hel del i New York så jag vet ju att dagen efter, nu vet inte jag om det var en onsdag, torsdag, fredag. Men jag vet bara att det var 3 dagar. Då vet jag att jag och Mia sprang runt en hel del på stan. Vi stack bland annat till ett ställe som heter It's Only Rock and Roll. Låg långt söderut på Manhattan. Finns inte kvar idag. Nej. En superhäftig butik med massa sån här memorabilia och så mycket sånt. Och det var väl inte liksom, det var inte så att varje timme var planerad, utan det var ju mycket fri lek. Och sen så var det ju då att, jag menar, när konserten väl, det var dags för den, ja då var vi tvungna så att säga mötas upp och då var man där och skulle vara förberedd. Och ja, precis. Då var det ju liksom, var är Anders Tengner någonstans? En fråga här. Vad har du... När du var där i USA, har du varit i USA de senaste 5 åren eller sånt där i New York? Nej. Hur länge sedan var det du var i New York senast? Oj, mitten 90-talet kanske. Okej, det var för att jag bara undrade hur kändes New York där? De har ju gått en otrolig genomstädning Manhattan. Att när jag var där 2019 så kände jag mig, jag har aldrig känt mig så säker i en stad som har växt upp med Baretta och allt det här, gangsters, Kojak och det är gangsters som mördar överallt, men 2:30 på natten själv hem på Manhattan, det kändes inte farligt överhuvudtaget och det var en konstig känsla för att det var så fruktansvärt mycket polisbilar överallt där alltså. Och sen tyckte jag och att det fanns, jag vet inte hur det var när du var där, men 2019 så hade ju den här butiksdöden börjat komma som finns i storstäder i Europa nu för tiden, som Stockholm och sånt där, att alla små butiker försvinner och det blir bara så här köpcentrum in i stan och köpcentrum utanför stan. Hur var det i New York på den här, fanns de här små butikerna fortfarande kvar? Ja. Massor. Massor. För det har ju försvunnit jättemycket tyvärr. Nej, det var ju också en del av nöjet att
det här, jag menar, vi hade ju inte internet på den tiden förstås. Nej. Men just de här nischade butikerna. Alltså, gick du in och skulle köpa ett par brallor, va? Ja, men då var det brallor i hela den butiken. Va? Skithäftigt. Men det är ju den upplevelsen du kan hitta i London fortfarande. Ja. Det är en av de städer som har bevarat den här lilla detaljhandeln som är specifik på ett. Du kan hitta en butik som när jag var där med min kollega Hasse 2007 och gick vi omkring och tittade, så kom det upp, jag är Formel 1-intresserad. Då fanns det en butik som sålde Formel 1-bilar. Och jag bara satt och tänkte, så här små bilar, inte riktiga bilar. Och då tänker man så här, hur fan går den runt? Men det bor ju, vad är det, över 10 mil. Det är ju hela Sveriges befolkning, såklart det går runt och sånt här. Det är så mycket nischade butiker du kan hitta. Och det är det som jag tycker är roligt. Och det saknade jag på New York 2019. Så att det var ju härligt att du fick uppleva det i New York. Saken är ju den att jag vet ju att de fick ny borgmästare. Jag vet inte om det var i början av 90-talet eller mitten, som började städa upp riktigt ordentligt. Men jag upplevde aldrig att New York var farligt på det sättet. Nej. Jag visste att spring inte upp i de norra delen av Central Park, för sen har du Harlem och där kan du hålla dig borta. Men i övrigt så var det inte så mycket. Jag vet året innan till exempel, min pappa bodde i New York och han bodde i Greenwich Village. Jättefin lägenhet, inte långt från World Trade Center. Och där bodde jag ju periodvis med honom. Och jag vet, 88 kommer jag ihåg, jag var på ett ställe som hette det Ritz? Fanns det en rockklubb? Visst gjorde det? Ja, The Ritz. Ja. Och där såg jag faktiskt Vinnie Vincent. Nu vaknar Bernt till liv. Det sprätte direkt in i baguetten på honom. Här. Nej, men jag och en polare, jag tog över en polare då som fick, så vi var i New York, han var med mig ungefär 2-3 veckor tror jag, eller kanske inte var så länge, men någonting sånt. Och vi kollade bland annat då på den här Vinnie Vincent-konserten, och jag kommer ihåg när vi gick hem, vi var ju klädda du vet, i såna här schackrutiga Vans, shorts och någon hårdrocks-t-shirt. Det var ingen jävel som brydde sig om oss. Nej. Och jag menar, det här var ju inte så att Ritz ligger ju lite längre ut. Jag kommer inte om det väster eller österut. Österut har jag för mig att det. Och det är inte var inte de finaste gatorna då. Men det var ju ingenting som... Nej. Man visste ju liksom att, jag menar, befinner du dig i de centrala delarna så behöver du inte oroa dig. Men knallar du in i Central Park mitt i natten, då kanske man kan förvänta sig att... Jag har en fråga nu när du ändå har sett Vinnie här. Det här är en väldigt viktig fråga här tycker jag. Du såg hela konserten. När bandet spelade sista låten brukade Vinnie sola. Han går loss där. Såg du om bandet gick av och började umgås med publiken istället? Nej. Ryktet påstår mycket att det var mycket sånt här att bandet tyckte att Vinnies solande var så jävla tråkigt och jobbigt.
Jag kommer ju inte ihåg förstås i detalj. Det här var ju 1988. Så att, och det var väl All Systems Go. Jag för mig den plattan hade släppts då. En skiva som jag för övrigt inte uppskattar särskilt mycket. Men jag minns att det var väldigt mycket solande. Det kommer du ihåg i alla fall? Det kommer jag ihåg. Men jag minns inte om de klev av. Men jag vet att det var mycket solande och det var högt. Och jag vet också att de körde Lick It Up. Och den tror jag att de körde som någon slags encore. Ja, det brukade vara ett extra nummer. Ja. Och sen efter det skulle han få gnissla lite till. Ja. För att jag såg en intervju där de hade frågat bandet. Vad gör ni? Vi umgås med publik. Ja, det är mycket möjligt. Det var och jag så. bara tänkte, men så kan man väl inte göra om han fortfarande spelade. Då är det ju liveshow fortfarande. Men, tydligen. Men det var väl också att relationen kanske inte var den bästa hela tiden. Den enda som har en bra relation med Vinny, det är ju Bernt då. Ja. Det är ingen annan som har en så fin relation som Bernt har med. Men jag tänkte på när du var i New York och Kiss som kommer ju från New York. Alltså var det någon hype? Var det någonting, alltså mycket reklam att Kiss skulle spela på Madison Square Garden? Eller pratade folk om det? Eller var det liksom, fanns det något intresse så att säga bland New York-borna? Eller? Alltså, nej. Inte som det såg ut på End of the Road i alla fall. Nej, det kan jag i och för sig förstå. Nej, det var nej. Men däremot så reklam, absolut. Ja. Det var det ju förstås. De här sedvanliga som vi även kunde se i större städer i Sverige en gång i tiden. Ja. Mycket konsertaffischer. Men inget annat. Jag kan säga så här, dag 2, jag har för mig att det var dag 2 på den här resan, så fick vi också göra ett besök på Polygram Records. Eller hette de, var det Mercury kanske? Jag minns i USA så är det Mercury. Ja, Mercury, i USA är det Mercury. Så vi fick ju springa upp där och hälsa på. Jaha, oj. Och det var ju intressant. Men det som jag också noterade med anledning av det du frågar, Johan, så det fanns inte så mycket på skivbolaget heller. Det var inte så att det sprutade merch och reklam, promotion-grejer. Nej, för det står ju, tittar man på de här tidiga annonserna så reflekterade jag en gång när vi gjorde tidningen Destroyer. Och då var det en bild som Niklas skickade. Då stod det på annonsen turné i USA, snart worldwide. Det vart aldrig någon worldwide och den försvann den texten på andra annonser. Men det finns en annons ute där det står worldwide. Och tyvärr fick vi aldrig uppleva In the Shade. Själva turnén och spelningen är ju bra. Ja. Det är absolut ingen fel på dem. Så att men jag förstod på det att ni stod och väntade på Anders Tengner där. Vad hade han tagit vägen på speldagen då? Nej, det var inget sånt, utan det var mer att men man blev ju lite sådär dagisbarn. Nu måste ju leta upp Anders här. Mats var ju med förstås också och hängde i krokarna, men Anders var ju liksom knytpunkten. Honom missar man inte, för då missar man gigget. Och det går inte. Så att det var inga konstigheter alls, utan det var snyggt uppstyrt. Det var inga konstigheter. Utan jag minns vi sågs, jag vet inte om vi sågs på hotellet och åkte. Vi bodde, jag tror inte vi bodde på samma hotell. Strunt samma. Jag vet att vi möttes upp i alla fall på Madison Square Garden. I den här stora entrén då. Och sen hände grejer. Vad hände där då? Berätta. Vad hände? Alltså för det första så var jag ju någon slags konstant fylla. Alltså jag drack ju inte alkohol, men det kändes som det. För det var ju, jag visste ju att vi skulle få gå backstage. Så att det är väldigt svårt. Jag har försökt att jobba på minnet. Men ni vet hur det är. Ja. Men jag vet ju bara att vi gick in på arenan, vi gick ner på golvet. För vi hade ju sittplatser på isen. Ganska långt fram. Jag minns inte om det var typ rad 8-9. Oj, sånt. Ja, det är långt fram det. Ja, det är långt fram. Jag har för mig vi leta upp det, och sen så vet jag, för hon från skivbolaget var ju med också. Jaha, okej. Jag minns inte vad hon hette då, men hon var med.
Hon tror jag satt bredvid mig på konserten sen. Men så plötsligt så fick vi de här passen och sen var det dags. Och då fick man ju liksom gå ut de här sedvanliga utgångarna då. Sen så var det väl en massa korridorer och sånt. Och ja, mer och mer nervös blev man ju. Och sen blev vi ju anvisad in i ett rum. Och där kan man ju se, tror jag, i reportaget också. Det är någon slags blå fondvägg där. Madison Square-loggan, tror jag. Ja. Och så var det någon slags nervös väntan där då förstås. Och mycket folk. Otroligt mycket folk. I korridorerna. Och jag vet inte om det var personal eller om man såg en del kändisar förstås. Och så. Säkert en hel del lokalkändisar som inte jag har någon aning om vilka det var. Men jag vet att när vi kom in i det här rummet så då visste man att nu är det dags snart. Och det här var ju första gången för mig. Ja. Jag menar, jag var 19 år. Det här var ju det största som har hänt. Ja, du skulle bli av med oskulden där. Ja, så exakt. Det är lite pirrigt och det är nervöst och sånt här. Och så plötsligt så kliver de ju in då i full mundering då. Alltså full mundering, de scenkläderna som de skulle ha då. Så det var inte så att de kom in i badrockar eller någonting. Ja, det har ju ni sett på bilderna säkert. Och man skakar lite tass och sådär och småord där väldigt extremt kort. För jag var ju nervös. Och, vad fick du sagt då? Nej, det var inte mycket. Alltså, det var Gene, gentleman, kommer fram, skakar tass med mig, säger mitt namn och sådär. Och jag vet inte vad jag får ur med. Jag har ingen aning. Men däremot så var Paul väldigt... Jag fick ett fotografi signat av honom. Bilden som är på baksidan av Alive 2. Ja, precis. Ja, strunt samma. Den fick jag signa för jag har alltid gillat den bilden. Jag sa bara att jag är så sjukt nervös. Och han liksom la handen på min axel och bara så, det är lugnt, jag är bara människa. Ta det lugnt. Jag är själv nervös, jag ska snart ut och spela. Han var ju också nervös. Och det märkte man på dem att de var lite spända. Det var ju ändå, jag tror fan det var slutsålt. Ja, det var slutsålt. New York var slut. Det var väldigt hypat, vet jag. Ja. Och de hade ju bjudit dit väldigt mycket människor. Jag tror, hade de inte sina föräldrar på den konserten? Minns jag fel? Det hade de. De var med på efterfesten sen också. Så Paul var ju otroligt, alltså, man säger mjuk och tillmötesgående. Så han men jag förstod ju att de också var lite spända, så att säga. Bruce, det är inte mycket att säga. Han pratade ju en del med sen på efterfesten, för det var så här, det blev så naturligt att prata med honom och Eric Carr för den delen. Det var så här, det var inga konstigheter. Jag är en svennebanan, hej, jag är Kiss-fan, inga problem, snacka på. Men varför var det inga konstigheter att prata med de två? Jag vet inte. Jämfört med Paul och Gene? Jag vet inte om är det att det är original Kiss, det är gudarna och det här är drängarna? Det går alldeles utmärkt det där. Alltså, Eric Carr var ju en gud för mig också. Ja. Jag menar som sagt Creatures of the Night, första skivan som jag köpte själv, Eric Carr. Alltså snyggt smink, snyggt omslag, förbannat bra lirat. Han var en gud. Men det var väl deras på något sätt kroppsspråk på något sätt, eller jag vet inte. Men Eric Carr har ju, vad jag förstått från de flesta som Roger och de här som har pratat, han var ju väldigt inbjudande själv. Och var nästan som ett fan själv. Och det kanske gjorde Bruce däremot. Jag sätter han igång och pratar, du får igång honom, då blir det lätt. Men annars, han har ju blivit bättre med åren om man säger så. Så att först i början så kan han vara lite så Jonas Hallberg, vi hade med han i ett annat program, vi diskuterade lite träig. Innan barken faller av så blir han lite mjukare och börjar prata mer och sånt här. Så att du kan ha bra pratstunder med honom också. Men, och sånt där.
Men det hade väl också, jag tänker på Bruce, just att det tog väl ganska lång tid för honom att liksom boa in sig som gitarrist i Kiss. Ja, absolut. Ja. Så är det ju. Det är väl rent, om man tittar på Bruce så är det väl först på Revenge egentligen. Och Eric Carr, han ska ju haft mycket konflikter på den här turnén. Ja. Med Paul och Gene och småtjafs och Paul var sur och det var det ena och det andra. Så att det kanske var därför Eric Carr tyckte det var så skönt att prata med någon annan också. Bara. Möjligt. Och ta kontakt på det sättet och prata bara. Jag trodde de hade rätt ut det där, som Madison Square Garden var ju sista gigget på turnén. Ja, det var ju tur. Jag tror att de hade, men det var ju så sagt, men det var ingenting du kände liksom att när de kom in allihopa att det var liksom, tung stämning eller, men samtidigt så var de ju jäkligt professionella så att det ska ju inte drabba någon fans. De hade nog inte visat upp det i sånt fall. Nej, jag tror inte det heller, och det gjorde de ju inte på scen heller, utan och det är ju någonting som vi inte, jag menar, ingen av oss hade ju någon aning om det här då när det begav sig. Nej. Utan det här är ju saker vi har fått reda på i efterhand. Så att, men det var ju ingenting som märktes i rummet, om jag säger så. Då, utan alla var... Ibland kan man ju känna liksom att det är någonting som... kemin finns inte riktigt där, utan man kan liksom nästan ta på det att här är det, de här trivs inte tillsammans. Men som sagt, jag tror säkert att de hade ju så att säga löst det under turnén. Ja, för egentligen var det ju rätt så löjliga diskussioner. Men, men så är det ju. Men det är det här att tittar man på Paul efterhand så han kan hamna i sån där konstigt. Jag får bara den känslan när man tittar på Pauls konflikter att han har ibland svårt att lösa konflikter jämfört med Gene. Gene på de här tiden intervjuer som på Revenge, eller var det 95, han sitter på och sitter och hånar Gene ungefär. Och Gene blir förbannad. Ja, och Gene vågar ju säga ifrån. Medan Paul, han gör det, han blir mer den här surgubben. Ska sitta och muttra och sura i ett hörn och sen får du komma och be honom om förlåt att jag varit arg på dig. Och acceptera. Jag får den känslan lite ibland. Och sen var ju Eric, han var ju en känslomänniska. Sa de till exempel att vi hoppar över ditt trumsolo, så tog ju han det väldigt personligt. Vilket i och för sig är väl inte konstigt. Ja, precis. Nej, men han kanske, och sen så kanske Paul inte var den bästa och förmedlade till Eric att på grund utav det här, utan han kanske bara kastar i ansiktet på honom. För då blir det här kalla på. Ja, jag tror Paul ibland kanske inte riktigt tänker sig för hur han säger saker. Och Eric, för det var väl ungefär som han i boken och intervjuer när han gjorde den här självbiografin hängde ut sina föräldrar. Och sen började han säga i intervjuer lite senare, sen lite mjukare variant på det hela. Och prata om att nej, föräldrarna var bra. Men då kanske du inte skulle ha gått ut med det där första. Och det blir lite konstigt. Att vissa saker kanske du får behålla för dig själv egentligen. Så är det ju. Men hur var konserten då när introt började och det släpptes ner? Men hände det ingenting mer där? Du bara hälsade i rummet där, eller hände ingenting? Alltså som sagt, det gick ju väldigt fort. Nu när jag får en stund här och lyssna på er och tänka samtidigt, så kommer jag på att jag såg ju faktiskt Slaughter, förbandet också. Innes och gamla sen polare. gick vi ut. Sen gick vi ut backstage. Så jag missade Winger, och det är ett band som jag har uppskattat väldigt mycket. Jaså? Det är ett band som jag inte uppskattar så mycket. Jag vet det, jag har förstått det. Det finns bra låtar, men det... Ja. Sweet and pop me to the floor. She said, I'm only
Slaughter gick backstage, träffade dem som sagt och det gick ju väldigt fort allting. Det var ju väldigt, alltså det var ju folk runt omkring som nu är det dags. Ja. Och, som stressade och hetsade. ja, men precis. Så medan Winger spelade så var vi var ju där bak ganska länge. Men just stunden med Kiss, men det var ju inte en skön halvtimme med lite fika, utan det var ju väldigt uppstyrt. Men det var det då ni tog bilderna och alltihopa då också? Ja, det var det. Så att lite prat, och jag hade ingen koll på Mia. Ingen aning. Hade Gene tagit henne då? Eller? Det vet du fan. Nej då, vi var alla i samma rum, så att, men jag har ingen koll på om hon... Jag har fått för mig att hon är lite äldre än jag. Så att jag vet inte om hon kanske hade lite lättare att inleda dialog och prata och sådär. Men för mig var det liksom, jag hälsade på Gene, jag hälsade ju på alla förstås. Fick några ord till Paul. Ja. Och sen fotograferingen, och så var jag nöjd. Jag var ganska uttömd då. Alltså, ja. Var det som så också att Anders redan att han introducerade er för respektive medlemmar och förklarade att ni har fått vinna en tävling och ni har kommit från Sverige och så ska ni få uppleva Kiss? Ja, Anders styrde ju snyggt. Han van som han är. Så. Ja. Och sen vet jag inte om vi hade med oss hon tjejen också från skivbolaget. Om även hon var med in där. Jag kommer inte ihåg. Men jag vet ju Anders var med förstås. Du hade väldigt så här fokuserat synfält om man säger så. Har han ingenting på svenska, Gene? Suttisu eller något sånt där brukar han ju rumpa. Ja, nej, men jo, jag för man sa någonting. Ja. Jag minns inte om det var god dag eller god afton eller någonting. Jag minns inte. Ja, nej. Men som sagt, och det som sagt 19 år gammal, alltså bara från den stunden de kliver in i rummet, alltså du suger ju in varenda detalj. Alltså klädsel, hår, händer, allt rubbet. Jag vet ju inte var man ska titta någonstans. Jag får nästan rysningar nu när jag beskriver det. Så här i efterhand. Fick du ingenting av bandet, typ att du fick ett par trumpinnar av Eric eller plektrum av gubbarna? Nej. Det var tufft ekonomiskt. Ja, det var tufft ekonomiskt. Ja, nej, hade ju varit snyggt om de hade haft med sig så att säga plektrum och trumpinnar. Ja, jag fick i efterhand, jag vet inte hur jag kom över dem, men jag har faktiskt Eric Carrs trumpinnar, de vita med guldloggan på och hans autograf. Häftigt. Oj. Jag vet inte om det är Hot in the Shade-turnén som han hade dem. Jag minns inte. Men de har jag. Och oavsett så är det ju häftigt ändå. För det är ju inte så många som har träffat Eric Carr egentligen. Utav Kiss-fansen. Så det är ju en liten klick som har fått möta honom. Ja. Om man säger så. Och det är ju också... Jag har ju märkt att intresset för det osminkade Kiss, det känns som att det har blivit starkare. Jag skulle nog säga så att det som ingen vill prata om det riktigt, så kanske finns det en sån här mystik och det har blivit det istället för Kiss sminkade period är den mystiska eran, så är den osminkade nu för tiden den mystiska perioden. Vad gjorde Kiss egentligen då? Så att det har blivit omvända roller på de där, för att tack vare Alex föredrag så kan vi ju det mesta om sminkade perioden, och så får man höra ibland osminkade föredrag och sånt här. Så att det är ju det som är det mystiska, för det ville de ju aldrig gå tillbaka till överhuvudtaget sen. Nej. Men Marco, jag kan ju bara tala för egen del i och med att jag var borta i så pass många år. Att jag kommer ihåg då den här sminkade perioden när den ägde rum, i alla fall i början. Och så tänkte man på, nu är de helt annorlunda.
Det är andra låtar, de ser ut på ett annat sätt, de har lämnat sminket bakom sig. Och nu är det nu när det gäller Kiss. Att de var mer sminkade, som ni brukar säga, än någonsin, det är en annan historia. Men just den här grejen att tänka tillbaka de här åren, det var så här, wow, mindboggling. Ja, och sen har ju bandet själva tagit avstånd ifrån den osminkade tiden. Ja, det är konstigt tycker jag, för det är ju en period. Det låter som att allting de gjorde osminkat var inget bra. Ja, Revenge var bra. Sen var det liksom, jag förstår inte riktigt det där. Ja, det är dumt tycker jag, för så lät det ju inte på 80-talet. Nej, tittar man på försäljningen. Allting var ju nya Destroyer. Ja, precis. Hur låter nya skivan? Ja, den är lite bättre än Destroyer. Ja. Nej, men alltså med tanke på att man sålde ju väldigt bra med skivor på 80-talet och man fick ju hitlåtar. Så jag tycker det är liksom lite tråkigt, och Bruce är väl den som håller den fanan högt och spelar de här låtarna som Kiss aldrig gör eller gjorde. Så att, men det är väl lite mystiskt kanske med den osminkade perioden. Ja, men det blir det, och samtidigt så får man ju inte glömma att den perioden har ju sett till att det finns en väldigt stor grupp fans. Så är det ju. Ja. Absolut. Utan den så hade det ju inte alls varit lika många. Nej. Så att det är det. Men efter det så fick du ju gå ut och titta på konserten då, som Johan var inne på företag. Yes. Hur kändes det? Att de började till och med, har jag för med I Stole Your Love. Gjorde de inte det? Jo. Det gjorde de. Låten som du fastnade för. Ja. Ja, det var en mäktig känsla, och det här var ju också den turnén som de faktiskt förde in en hel del nytt sminkat. Alltså låtar från den sminkade perioden. Vad jag minns i alla fall. Ja, men nostalgijakten började ju där efter Japan 88. Ja, jag vet inte om det var Japan de krävde att nu får ni... Ja, och sen Mr. Udo sa det att nu får ni lägga till lite klassiker här. Ja. Att han har de stora checkarna, och då var det bara, Udo, vi gör det. Ja. Och sen förstod man själva då att det här kanske inte är så dåligt. Vi behöver inte ha med Fits Like a Glove. Men den var med på Hot in the Shade, såklart. Men den har... Fantastisk låt. Nej men I Stole Your Love, och jag kommer ihåg, alltså, jag borde ha kanske lyssnat på någon bootleg från Madison Square Garden. Eller jag har ingen bootleg, men jag har ju ljudfiler. Men jag vill minnas att Paul spelade fel. Han tar ju första solot, den första delen av solot. Och jag vill minnas att han spelade fel. Och att okej, han är lite nervös, tänkte jag väl för mig själv. Buade du då? Ja, absolut. Det gjorde jag. Nej, men det gjorde väl honom bara lite mer mänsklig, så att säga. Men sen så, men det är ju en blur. Alltså, jag menar, när YouTube sen kom och allt där man har kunnat titta lite grann, så alltså det är ju sekvenser där som jag känner inte igen det. Nej. Du var där, men du kommer inte ihåg det. Nej, exakt. Nej. Så att, men... Fast det är det här som är det äkta. Det är ju det här som är det naturliga. Mark och jag, vi har ju gått igenom i stort sett samtliga svenska spelningar med olika personer som är olika gamla vid det här tillfället. Och då finns det en del som kommer ihåg detaljer, och så finns det de som kommer ihåg ganska mycket. Och så har vi den tredje kategorin som då har
peppat med lite bootlegs från den här tiden för att liksom försöka skrämma igång minnet. Och sen är frågan, vad är rätt? Ja, exakt. Det är ju dina minnen som vi är och rotar i. Så att... Man kommer ihåg lite för bra. Mm. Det är en vanlig grej. Jag var ju där. Jag insöp ju liksom allt där och då. Alltså, ja. Så det var ju en upplevelse för stunden. Vad är vi någonstans? Vi är 2026. Ja. Det är väl klart som tusen att minnet inte riktigt är med. Och en sak som jag just också vill säga, det är att jag är 100% säker på att de spelade Rise to It. Ja, det gjorde de. De gjorde det? Ja. Den var ju standard setlist. Ja. Fast det var ju ingen bra låt. Fast de kunde ju ha kört Betrayed, eller hur Bernt? Ja, Betrayed är Ja. Men den försvann. Men jag tänkte på,
såg ju inte Kiss på Hot in the Shade-turnén live, men jag har ju hört väldigt mycket spelningar och sett mycket videos. Jag upplever att det man ser på video eller lyssnar på ljudupptagning, att det är väldigt märkligt ljud. Ungefär som på Unmasked-turnén, lite burkigt och sådär. Men var det någonting du reflekterade över, eller lät det så att säga bra när man var på plats? Det lät väldigt bra på plats. Härligt. Ja. Det gjorde det. Men absolut, nu ska vi se, jag spelade ju gitarr på den tiden, men jag började spela gitarr ganska sent, så jag var inte så medveten just kring ljudbild och sådär. Men jag vet att virveln var lite skum. Ja. Det kommer jag ihåg. Ja, för om man jämför med Crazy Nights, bootläggarna där från Crazy Night, så är det liksom mer klarare och renare ljud, medan det är lite burkigt och lite dovt på Hot in the Shade-turnén. Trummorna låter väldigt, alltså inte att han spelar fel, men trummorna låter väldigt, vad ska man säga? Det blir ingen bra ljudbild. Nej. Så jag tänker att... Är det de där syntrummorna som gör det? Men de använder han väl bara... Ja, men de hade han ju även på Asylum-turnéerna. Jag tänkte om man bytte folk så att säga, som skötte ljud och sånt där på Hot in the Shade-turnén. Det kan det ju ha varit. Det låter väldigt skumt. Är det överlag på alla bootlegs från den? Ja, det är liksom, du får inte det här rena, klara ljudet, utan det låter liksom, ja men lite Hotter than Hell-produktionen fast live. Jaha. Att man liksom, instrumenten, de liksom, jättekonstig ljudbild. Men om det lät bra live, så då är det frågan, varför låter det så på inspelningarna? Ja, det är ju en bra fråga. Kan det bero på något så enkelt som att de flesta hade samma bandare? Så kan det ju vara. Absolut. Ja, jag bara tänker högt här. Det är så märkligt, för att jag menar, på den tiden de hade ju en jäkla produktion, så jag menar, de måste ju, men alltså, som Rickard säger, lät det bra när man var på plats, så är det klart, då reflekterar ju inte gubbarna det på scen. Annars tror jag de hade ju liksom sagt att vad fan, det här låter ju inte bra. Det låter inte bra på bootlegs. Nej, precis. Tänk på de som spelar in, för fasiken. Det är ändå lite märkligt, för de borde ha gjort soundboard-inspelningar och kunnat lyssna tillbaka. Och jag menar, det är en sak att vara på plats och lyssna med akustiken och öronen än att lyssna på en inspelning. För där kan det har jag märkt själv när man var ute och lirar live. Man tycker det är så jävla tjusigt. Och så lyssnar man på någon mobilinspelning och så låter det för jävligt. Ja. Och Madison Square Garden är ju annars ett bra ställe att lira på. Man har ju sett lite andra spelningar. Ja, det är en mäktig arena. Så att den arenan funkar ju så att säga med bra produktion, så är det ju en jättebra konsertarena. Absolut. Och sen gör de ju om den arenan lite då och då, renoverar den. Har de gjort. Så att jag var ju där 2019, då var den väldigt fint skick faktiskt. Och sånt där. Det som jag kan tycka är lite märkligt i den här turnén också är, jag såg bandet i Albany i norra New York den 4 juli. Och de hade spelat, eller skulle spela på ställen runt omkring under juli månad. Och lik förbaskat så är man tillbaks i november för att då casha in. För det var ju då som ni såg bandet. Jag blir lite sådär bara, varför då? Jag tror att det har med, jag menar, det var ju högst osäkert om de skulle kunna turnera överhuvudtaget på den skivan, med tanke på att den ju i stort sett floppade. Men fick de inte en hit med någon? Jo, Forever. Ja, Forever kom ju sen. Det var ju därför de så att säga kom igång med turnén så pass sent. Hot in the Shade är ju släppt i oktober 89. Ja. Så att hade inte den blivit en hit, då vette katten vad man hade gjort. I gotta tell you what I'm feeling inside. I could lie to myself, but it's true. There's no denying when I look in your eyes that I'm out of my head over you. I lived so long believing
Men jag tänkte, du som var på The Ritz 88, där spelade ju även Kiss 2 spelningar i augusti. Ja. Are you ready? Men du kanske inte var i New York då? Nej. Nej, just det. Och det är någonting som jag har Pratat med pappa om. skällt på min pappa om. Jaha, Jaså. ja. Ja, men det är helt rätt. Men visste han om det då, eller? Nej, det gjorde han Nej, inte. Utan nej. hans svar var ju mer eller mindre, hur skulle jag kunna veta att de spelade där? Nej, det håller jag med om. Det är ju Ja. svårt att veta. Ja, hur skulle han veta? Jag bryr mig inte om de där banden. Nej. Men vad hade du någon höjdpunkt från konserten? Nej, egentligen inte. Utan det var återigen, alltså det här blir ju väldigt trist att lyssna till. Men Nej då, nej, men alltså det var ju, hela konserten var ju, Ja. alltså det var ju, men det är klart att I Stole Your Love, öppningen, alltså det var ju Ja. det var sjukt. Och sen så var det ju förstås mycket kring det visuella. De kommer ut ur munnen på den här sfinxen och sådär. Det gjorde ju sitt förstås. Och sen vet jag att de hade laser. Ja. Det var ju också stort, även om Dio, jag hade ju sett Dio 1985, kommer jag ihåg, hade också laser. Men det här var ju stort. Det var ju snyggt. Madison Square Garden. Så. Jag har aldrig förstått storheten med laser. Nej, det var ju bara grönt. Ja, Det var inget märkvärdigt Nej, egentligen. det var Marco, det är för att du inte Va? är tillräckligt gammal, vet du. Nej, men Marco, 1978, ELO på isstadion med laser precis överallt. Ja. Det var grejer det. Jävlar i min Vad låda. grejer det. Men Och konserten Rickard, vart då en 10 på en gång. Okej. ja, det minns jag inte. Men jag är lite nyfiken på en sak, Rickard. Det var att när jag såg dem i Albany så var det ingen som stod och ropade ut "You wanted the best" och hela den biten. Gjorde man det på Madison Square Garden 4 månader senare? Jag tror inte det. Nej. Jag tror inte det faktiskt. Varför gjorde Nej. man inte det på Hot in the Shade-turnén då? Ingen aning. Man ville förnya sig, tror jag. Visste man att man var så bra att man behövde inte säga det? Ja, eller så ville man inte sticka ut hakan för man visste att man var inte så bra. Kritikerna kommer direkt där. Ja, de påstår att de är bra, men de är inte bra. Men då har du ju sett konserter. Vad hände efter konserten då? Du har ju nämnt lite att ni hade någon encore där med Gene Simmons och company. Ja, precis. Nu minns inte jag om det här var samma dag. Det borde ha varit samma kväll. Men jag är inte 100. Jo, men det måste det ha varit. Ja, men det måste det ha varit. Det måste det ha varit. Ja. Jo, så här då. Vi får reda på, det här visste vi inte om. Utan vi får reda på, jag gissar att det är hon, kvinnan från skivbolaget, som säger att Kiss ska ha efterfest. Det här är ju liksom avslutning på Hot in the Shade-turnén. Och Anders hoppar på det och vi åker dit. Och ställer oss i en lång kö. Och där står vi. Säkert någon timme. Oj. Och Anders är på G att ge upp. Och det här vill jag tror inte han minns det, men och gör han det så kanske han inte går med på att det är så. Men han var på G att ge upp. Och jag sa till honom att nej, alltså snälla, vi måste in här helt enkelt.
Och sen rullade det på ganska bra, så att till slut så fick vi ju komma in då i det här virrvarret av människor på det här stället som jag inte minns vad det heter. Ja, det var ju en lika stor upplevelse det förstås. Det var ju mycket kändisar där och alla i Kiss var ju där förstås. Jag tog en del bilder, det var fritt fram, fota hur mycket som helst. Jag fick prata en del med Eric Carr, jag fick prata en del med Bruce Kulick. Gene och Paul pratade jag inte med, de var alldeles för upptagna och det förstår jag. Alla hängde ju runt om. Ja. Och vem är jag, 19 bast från Sverige, att liksom, hallå, släpp fram mig här nu. Det fanns jag har vunnit Okej-tävlingen. Ja, exakt. Okej, what? Liksom. Ja. Ja. Okej, skulle jag ha sagt. Ja. Så det var ju en upplevelse. Och då hade de bland annat en Hot in the Shade-tårta, den här pyramiden. Jaha. Mm. Och den skulle Gene då lite snyggt skära upp, ta oskulden på då, så att säga. Det minns jag. Och jag har som sagt massor med bilder härifrån. Jag har sen just att jag fick Bruce och hans dåvarande att faktiskt ställa upp för fotografering. Ja, men där kom jag med min jäkla, inte Instamatic, men någon slags pocketkamera då i alla fall. Men de ställde upp. Det var inga konstigheter. Nej. Eric Carr ställde upp. Det var inga konstigheter. Till slut så var det väl någon kille där runt om som tyckte att jag var lite för påhängig. Det var jag ju inte, vad jag minns. Men där sa Eric Carr ifrån. Han tyckte liksom, nej, det är lugnt. Det är inga problem. Klart grabben ska vara med oss. Ja, nej men alltså, det är säkert många andra som har berättat ungefär samma sak. Men han var väl sån helt enkelt. Det var helt okej. Att prata lite och fråga lite frågor och sådär. Och fota lite. Så du hängde med polarna där bak då? Ja, visst. För det brukar ju folk säga många gånger, jag hänger med polarna. Så att du har väl sagt det, jag hängde med polarna i Kiss i New York här där på lite och sånt här. Ja, förstås. Ja. Jag var ju på samma ställe i alla fall. Ja, då säger man det. Men det var ett ganska stort ställe också. Det var flera sektioner så att det var ju mycket mark att liksom sondera. Det var mycket att gå runt och det var ju kändisar överallt. Och det är klart att det var mycket dåtidens kändisar. Det var ju bland annat från Cinderella och det är ju inte särskilt känt idag. Nej. Lita Ford var där, kommer jag ihåg. Jolene Turner var där. Så det, ja. Och det var ju många av dem som... Slaughter. Jag vet Mark Slaughter var ju med också och fingrade med tårtan. Tog en bild. Sådär. Hur är det med amerikanska tårtor? Är det fortfarande smörkräm i de där? Och så... Det tror jag att det är. Det är ingen grädde i de där inte. Det är inga gräddtårtor. Nej, amerikanska bakelser brukar vara bland de tråkigaste som finns. De ser häftiga ut men jävligt tråkiga. Det är smörkräm alltså. Det är konstigt att bara för att man utvandrade och åkte över pölen så tappade man alltihopa. Det är lättare att bygga pyramid av smörkräm än det kan det ju vara, men det blir lite tråkigt i smaken sen. Ja, det kan jag säga. Jag smakar aldrig på den. Nej, det förstår jag. Du kanske till och med hade smakat på amerikanska tårtor innan och tänkt att det där är inget för mig. Ja, jag kan säga att jag har ju då när jag var där så allt godis jag smakade gick inte att äta. Och sen så kommer jag ihåg någon butik som hade Swedish Fish. Just det. Och det var väl Malaco. Ja, och det bra, det köpte jag. Men annars gick det inte att äta. Men när ni hade festat klart där då med bandet och alltihopa, vad gjorde ni sen då? Det var nog bara hem till hotellet och sova. Det var, jag tror att det här var ju på natten. Jag minns inte, konserten kanske slutade 11 och sen så var det bort dit och sen var vi ju där några timmar. Så att det var ganska sent eller ganska tidigt när vi kom till hotellet. Men det var ju väldigt kort resa som det var bara 3 dagar alltihopa. Så att
när ni kom hem från resan då, efterspelet och allt det här, hur kändes det efteråt att ha upplevt det där? Ville du berätta till alla vad som hade hänt eller satt du där och myste för dig själv mest? Jag satt nog och myste mest för mig själv. Jag hade ju de närmsta kamraterna visste ju. Och jag berättade ju säkert väldigt mycket i en hög hastighet. Var mycket att täcka in. Men sen var det ju också att så att säga själva efterspelet, alltså det bestod ju också i att vi skulle ju författa den här artikeln. Så det blev några svängar till till redaktionen, vet jag. Man mejlade inte på den tiden. Nej, man gjorde inte det, nej. Nej, man gjorde inte det. Utan det var snabbaste vägen var att åka dit fysiskt. Så att det var en del svängar upp dit. Och sen var det lite granna då, inför då att det här numret skulle komma. Okej-numret skulle komma. Mm. Och där minns jag att jag blev lite besviken. Att Kiss inte var med på omslaget till tiden. Jaha, det var det. Du hade sett dig själv få stå där med Kiss och Mia. Nej, inte omslaget. Nej, det hade du visst. Nej, det fick de gärna undvika. Men en skjutsbild på Kiss hade inte varit fel. Istället fick vi någon svensk... jag kommer inte ihåg vad han hette. Kurt Olsson eller vad han hette. Men det här är ju... Det var svårt att fiffa. Men det här är faktiskt oerhört spännande. Här har man alltså kommit på en idé om att vi ska ha en jävla anamma vinna träffa Kiss-tävling. Vi ska ta med dem till New York. Och sen blir man förpassad någonstans in i tidningen. Det här är alltså omslagsstoff. Fan Anders, det här måste vi prata om. Men det säger väl samtidigt mer om vad var Kiss som band. Det var inte... Det var ingenting. Nej, jag skulle tro att den här svenska komikern sålde fler nummer än vad Kiss gjorde. Ja. Så han Kurt Olsson var hetare än Kiss. Ja. Fy fan. Sen kan man ju tycka, man kan tycka. Ja. Vi kan hålla med dig. Så mycket kan vi men du var ju inuti tidningen var du i alla fall. Ja. Där absolut. Ser man en ung Rickard stå där och posera med Kiss. Ser lite nervös ut och sånt här med lite fjärilar i magen som man ska ha i ett sånt möte. Ja. Det var... Men jag tänkte på den tråkiga aspekten. Vi alla vet ju att Eric Carr blev ju sjuk. Och det är klart att det visste man ju inte då. Nej. Men om du efterhand reflekterar när han väl gick bort 91, såg du något tecken på alltså att han hade någon form av sjukdom? För det hade ju tydligen upptäckts under den här turnén. Man hade väl börjat spytt blod bland annat och det var lite grejer som inte var bra. Men du märkte ingenting av, så att säga, när du träffade han, att han på något sätt var påverkad utav det? Inte någonting. Så det är ju nästan ett år efter den här spelningen så går han ju bort. Ja. Hur gick tankarna då när du hörde att Eric hade lämnat oss? Tänkte du tillbaks på gigget? Det gjorde jag. Och det kan jag säga att jag satt på pendeltåget och jag vet inte vilken dagstidning det stod i, men det var ju en liten pluttnotis att Eric Carr hade lämnat oss. Och jag blev bedrövad. Alltså det slog mig hårdare än just det här med att jag menar, Ace lämnade oss ganska nyligen och det tog mig hårt förstås också. Men det här tog mig hårdare. Och det har antagligen med att jag befann mig någonstans, alltså man var 19-20 år gammal. 20 år var jag väl då. Så att då påverkades man kanske på ett annat sätt än vad man gör som 54-åring. Men det tog mig väldigt hårt. Och det tog en stund innan jag faktiskt förstod att men vänta nu, jag såg faktiskt sista gigget med Eric Carr. Ja. Det tog en stund. Ja. För jag
jag vet inte om någon egentligen hade riktigt koll på om, Hot in the Shade-turnén var över, men vad var det som hindrade dem att kanske spela på några enstaka spelningar någonstans sådär. Så är det ju. Det tog ett tag innan man förstod att, men vänta nu, de har inte lirat live efter Madison Square Garden. Nej. Marco, vi har ju haft med Anders Tegner några gånger nu. Jag har nog svagt minne av att han faktiskt pratade om det här. Eller har vi gjort det utanför poddarna? Ja, det är Att nog han- utanför poddarna. Okej, ja. Därför han var också väldigt så här, men vänta. Jag såg den sista konserten med Eric i livet. Så att jag känner igen det här som du berättar ifrån honom. Och jag tänker att ni var i alla fall på samma konsert. Ni har stått med precis samma upplevelse och åker hem. Och sen knappt ett år senare så bara tack och adjö. Men att någonting tar hårt kan ju bero på Eric Carrs ålder också när han går bort. Han var ju det är ju ingen ålder. Nej. Jämfört då med AIDS där du kan acceptera att han har levt 90% av sitt liv och haft det bra, och sen i de här sista 10% eller 5% vi inte fick uppleva, att det är lättare att acceptera. Sen är ju ett dödsfall, oavsett vad som händer, är tragiskt när det blir som Eric Carr vid sjukdom eller vid skada som det varit för AIDS då. Så att det är ju så onödigt om man säger. Ja. Och speciellt det här med cancer som kan rycka bort en människa väldigt fort. Att Så du är det. har på ett år, du har människan där och ett år senare så är det borta. Nu har det ju blivit bättre med att man kan bota cancer, men det finns fortfarande sånt som inte går bot. Och sen beror det ju alltihopa på hur långt du har hunnit gå och om det sprids och är en elak och aggressiv variant. Och vad jag förstod så hade väl han en ganska ovanlig form av cancer. Ja, han hade väldigt ovanlig form. Ja. Det var Så att det tog... tur, eller otur, verkligen, gånger 10. Att det gick inte Ser man på den här videon efter hans operation där han låter ju hoppfull. Ja. Och ser hoppfull ut och alltihopa och tror, men det kan ju vara för kameran. Vi vet ju inte riktigt. För en kamera eller för bild så gör du dig alltid piggare, men det kan ju kännas mycket, mycket värre och sånt här. Det vet man ju inte. Vi har ju sett en del ifrån Eric Carrs flickvän från den här tiden. Att det kanske inte var så himla pepp som Eric då vill ge sken av i videor och sånt där. För att jag menar, det ska ändå vara peppvideor för fansen. Eller vad man ska kalla det för. Jo, men det är väl ingen som vill förmedla en dålig bild. Du vill ju hoppas på det bästa alltid. Så är det ju bara. Och kasta in handduken gör du först när du vet att det är riktigt, riktigt, riktigt illa. Men det är ganska lustigt just med Eric Carr och den här home-videon eller vad det är för någonting. För jag menar, det här var ju någonting som jag såg långt senare. Det fanns ju inte sociala medier som kunde sprida den där videon på den tiden. Så för vem spelade han in det egentligen? Ja, han kanske gjorde det för att förmedla sin kamp och sen kanske hade han tänkt att göra någonting med det. Det vet man ju inte. Nej. Så att för Kiss hade ju planerat och de trodde ju att det skulle gå bra och sen gick det ju inte så bra. Så att det såg väl hoppfullt ut ett tag. Även läkarna sa ju det att vi är på rätt väg, men sen så vart det ju, han fick väl stroke tror jag 2 gånger eller 3 gånger. Jag har för mig att Paul har sagt i en intervju att allting såg ju bra ut och de var hoppfulla. Och sen bara helt plötsligt, nej, nu är han borta. Ja. Och det kom som en chock. Och jag kan förstå Kiss att det varit lite konstigt alltihop. Och sen finns det väl de som älskade att gotta sig i det där och hitta på historier som man brukar göra. Som media förvränger och vill inte säga alltid sanningen som det är. För att det är lite gottare att sälja den elaka historien. Så är det ju. Men du får ju ändå som Kiss-fan då att du har ju varit med om något väldigt speciellt. Just det kan du man säga. Såg Eric Carrs sista spelning, du träffade han.
Och ja, det måste ju ändå liksom vara ett minne för livet. Och han stod upp för dig till och med. Ja, precis. Ja. Rickard gör ingen fel, han ska ta bilden. Han är med mig. Ja. Han är med mig. Ja. Så det är häftigt. Nej, men det är klart det var speciellt och så här i efterhand så blev det ju, ja. Men när reportaget kom ut där, var du nöjd med alltihopa som det stod i reportaget? Och se bilderna på dig själv och det där? Och, Ja, men det var ju stort. Ja. Det är klart. Men... Men Att du kände i Huddinge där han som var med okej? nej, men alltså återigen då så tror jag att okej hade nog gjort sitt. Och med tanke på att Kurtan stoltserar på omslaget så tror jag den där artikeln följde granska ganska fort. Men visst, jag hade några kisspolare så där som visste om det här. Och jag träffade ju Johan Kihlberg ganska tidigt genom Mats. Han visste ju om det här också. Men sen, jag tror inte det var så mycket mer. Nej, för jag läste inte. Jag tror jag har sett den där artikeln, men jag har inte reflekterat över den. Nej. Det var någon som var på Shade. Ja, exakt. Och jag menar, jag har ju inte själv skyltat med det, utan det var ju först när faktiskt, jag tror det var du Johan som slängde upp i något flöde och då skrev jag, det där är jag, skrev jag. Ja, vad fan. Tänkte, det där måste vi göra någonting med. Ja. Den där jäkeln ska vi ta tag i här. Ja. Ja, det är alltid roligt att höra de här historierna och resorna som alla gör. För vi gör ju väldigt mycket olika resor och vi har haft väldigt konstiga möten. Det är så Ronny till exempel när han berättade om att han såg Ace där på de här beryktade konserterna innan återföreningen där han trodde att nu är Ace sista dagarna och komna snart för att han ser jäklig ut och risig ut och allt det här. Och sen återhämtar sig och sen stå på scen och spela på Globen 96. Att det är många som har otroliga resor. Ja. Eller som Anders Tim som kunde ha fångat Peter Criss trumpinnar vid 76 på Gröna Lund. Men han förstår inte vad ska jag med de här 2 gamla trumpinnarna till. De är ju använda. Och då skulle många säga sig, men vad är det för ja, men Anders Tim är kund i min butik och det tillhör hans personlighet att tänka så. Han är lite sån, så att han samlar inte och förstod det inte riktigt. Nej, men det är ju jag tycker frågan är väldigt berättigad. Vad ska du ha 2 stycken träpinnar till egentligen? Du spelar ju inte trummor. Eller som vi har den här klassiska historien också som är väldigt liten, att som Nalle Paulsson berättar. Jag var där på Gröna Lund och så tittade jag upp mot huset där vid Gröna Lund och då står Paul Stanley och vinkar. Och då säger jag, men är du säker på det? Men kommer en annan och bekräftar samma historia. Ja, där var Paul Stanley och vinkade i fönstret. Så att då blir det här lite häftigt att man får fler bekräftelser. Att det är så här unika händelser. Apropå det du säger, Marco. Det här är också helt sjukt. Jag tror ni har hört talas om det här. Jag vet inte om det här var... 88 var de ju och spelade på Johanneshov. Har jag för mig. Stämmer. Det här måste ha varit 87. 87 kan det vara deras promotion-turné, Asylum-turnén? För de var i Stockholm då, vet jag. De spelar ju inte här förstås, men de var här på promotion-turné. Var inte det 85? Jag har ju gjort den där. Det var Asylum det. Ja. 85 och så var de 87 på Sheraton och gjorde reklam för Crazy Nights. Precis. Och då går jag på Fryshus och kollar. Jag tror jag var Fryshus och kollar Cinderella. Och sen dyker Paul Stanley upp. Alltså det var det är ju en häftig Jack Flash. Jumpin' Jack Flash. Ja, det är 87 där jag har den inspelningen med Cinderella. Bara alltså det var nog inte många Kiss-fans som visste att det där skulle hända. Nej. Och jag var där med en polare och från att vara längst bak så var jag längst fram på 15 sekunder. Jaha. Hur kom det sig? Var det bara för att Paul Stanley kom in där? Alltså jag var ju ännu yngre då. Jag var ju bara för Paul Stanleys skull. Jag blev ju galen. Ja. Men Cinderella var väl ett helt okej band på de första skivorna, tyckte jag ändå. Ja, det var ett bra... Den första är ju riktigt bra.
Det var mycket bra låtar och hade ett annorlunda sound. Och sen hamnar de lite mer i det här manager kommer och ska göra ett hårband av det. De var ju lite mer rock'n'roll i början. Ja, jag tycker att det är tvärtom. Jag tycker de var väldigt glammiga på de första Night Songs. Sen så på efterföljande 2 skivorna så tonar de ner sin image. Ja, det kanske de gjorde, men jag tyckte videoserna, eller det kanske är de tidiga videoserna jag har sett. Då. Ja, de har ju den här, vad heter den, Long Cold Winter, där har de ju fortfarande lite spray i håret och sådär. Men med musiken, med musiken var ju mer, sen var det väl mer jättekonstiga videos i alla fall tycker jag. Så de måste och även Eric Carr var väl god vän med trummisen i Cinderella. Vad heter han? Fred heter han, va? Fred Corey, Fred, ja. Så Eric Carr kanske var i kulisserna där bakom. De var väldigt goda vänner. För jag vet, han är ju med på den här Tale of the Fox heter den väl, va? Hyllnings... den här videon, just det. Han var sitter på ett café och det kommer fram fans som både vill ha autograf av Fred och Eric. Och så sitter de där liksom och fan, vi kände så nu. Så att de hade tydligen en bra vänskap. Han var också med på efterfesten, ska jag säga. Ja, just det. Ja, det förvånar mig inte. Var är vi nu då? Nu har vi gjort den här resan och allt. Står du i ditt kissande nu då? Ja, som sagt, ni ser min bakgrund. Det är inte som hos Johan. Jag skulle önska det, men frugan tillåter det inte. Du har ju mer än vad jag har. Ja, några gitarrer och en... Menar du att frugan tillåter inte att du går bananas? Nej, jag tror inte hon gör det. Men vad har du alla dina kissgrejer då? Jag har en brudkista bland annat full med vinyler. Sen har jag det går inte att se, men en särskild vinyllåda där jag har alla mina japanska releaser. Sen om ni tittar, om det blir vänster eller höger vid gitarrerna, så står en skivspelare. Ja, där uppe, ja. Där, bortom den så har jag alla mina japanska Kiss-singlar. Sen har jag ett skåp här som är fullt med merchandise. Alltså det är tuggummi-paket från 70-talet, frimärk, allt. Jag har väldigt mycket. Men du har ju gömt undan allt. Ja. Ingenting får synas. Ingenting får synas. Jag har strax ovanför mig här nu så har jag Dress to Kill-boxen, Destroyer och Creatures. Snyggt på hylla här. Och sen har jag ju Alive-boxen där bak också. Då måste jag ställa en fråga här. Bernt har ju kommit ut ur garderoben. När ska du göra det då? Snart, hoppas jag. Ja, det är nog dags att du kommer ut någorlunda lite och visar din personlighet. Det är aldrig bra att gömma någonting. Fast vet du vad jag hör, Marco? Jag hör ju, Rickard bor i Storstockholm. Du vet vad det betyder, Marco, och du vet vad det betyder. Nu vill han komma hem och titta på dina skivor. Nu blir det hembesök. Du vet, Bernt vill köpa lite grejer av det säkert. Fast han är ju fruktansvärt snål så att du tjänar några pengar på. Bernt har varit hemma hos mig en gång. Titta, nu han ser chockad. Han kommer inte ihåg något. Nej då. Ja, i Huddinge. När? I Huddinge. Ja, det är det här som jag har bråkat lite om, för du har snackat om din garderob där. Jag vet inte när du trädde in i den, men jag vill bestämt hävda att det här var under 80-talet. Ja, det är fullt möjligt. För att jag vet inte om du skulle köpa något av mig eller om det var jag som skulle köpa något av dig. Jag hade 2 stycken auktioner, jag tror det var 86 måste det ha varit. Jag gissar på 86. Ja. För jag flyttade till Hallunda 86 och det var då jag bestämde mig för att nej, nu åker det. Nu gav du mig en ledtråd där. Hallunda. Det stämmer. Det stämmer. Det måste ha varit någonstans mitten där. Ja, vem var hemma hos vem? Men du var hemma hos mig. Samtidigt så vet ju du också att Bernt, han påstår att den här garderoben var kassaskåpssäker, men det har vi kommit fram till de här 5 åren vi gjort poddande, att det är den sämsta garderoben han har gömt sig någonsin i, för den glappar ju hit och dit och han har varit här och där. Och så att den här imagen du ger, jag var i garderoben och det var mörkt.
Den stämmer inte. Marco, vi har ju faktiskt till och med gjort i den här julkalendern vi hade i vintras. Vi har ju tittat in i garderoben. Det fanns den var inget väldigt där. liten. Nej, den var väldigt liten, såklart du inte var där inne hela tiden. Så att det... Men och det är inte den där regnbågsgarderoben han kom ut ifrån. Det är ångestgarderoben fortfarande, säger jag. Jo, det är många har lätt att missförstå det där att Bernt är en mjuk och fin man. Men det betyder inte att han är en regnbåge för det. Men han är hård. Han kan bli hård. Vi som känner honom väldigt speciellt. Han kan bli otroligt hård. Men vi ska inte gå in på det. Varför han kan bli aggressiv och hård i vissa frågor. Aggressiv? Nu Marco. Lugn och fin där nu. Så är det. Tänk om jag blir aggressiv nu. Oavsett hur Bernt är så hoppas jag bara på en sak, och det är att han ska komma ihåg mig nu. När det ändå var här nu, när vi har pratat om Hot in the Shade. Ja. Vad tyckte du om albumet då? Vi vill inte höra Johans version här nu. För att han får säga lite får säga Johan. Men Rickard, vad tyckte du om den skivan? Som är ett stort verk med många låtar. Så här, om vi backar till bara snabbt Asylum. En skiva som jag uppskattar väldigt mycket, framförallt Jeans låtar. Och en ganska skitig produktion i mitt tycke. Och sen så kommer vi då till Crazy Nights som ju, jag tror det är Ron Everson, välputsad, överproddad, taskigt trumljud i mitt tycke. Men 2 år av att liksom ett band som ändå har gått i bräschen och ändå på något sätt varit ledande, tycker jag, blir plötsligt följare. De försöker vara Bon Jovi, det går åt helvete. Pengarna finns inte längre och det är dags att spela in en ny skiva. De spelar in Hot in the Shade i någon liten skitstudio som är billig. Flera av låtarna som sen landade på plattan byggde de väl på demoversioner, vad jag förstår. Där har vi den. Och jag älskar Hot in the Shade. Jag tycker det är ett skitbra dokument för vad de befann sig då. Och det var ju inte glamour direkt. De var i ett träsk. Ja. Kan man säga. Eller i en sandöken, vilse. Eller en sandöken, ja. Sen, så att, och det är inte, alltså, många frågar sig ju liksom, men produktionen, men skit i den. Alltså, det är bra lirat, det är bra låtar. Det är som jag säger, det är ett tidstypiskt dokument. Det här befann de sig. De hade försökt vara Bon Jovi, det gick inte. De sålde inte 15 miljoner skivor. Men det är lite för många låtar, tycker jag själv personligen bara. Absolut, jag kan säga så här. Boomerang är ingen låt jag uppskattar. Okej. Och jag uppskattar inte Read My Body. Oj, det var ju en dunderhit, tyckte Johan, har jag för mig. Var det inte det, Johan? Nej, det var den du spydde galla förut. Nej, den är väl kanske inte favoriten. Men den är bra ändå. Det är väl de 2 låtarna som jag kanske inte... Men i övrigt så tycker jag det är en fantastisk skiva. Är det på den det är Silver Spoon finns? Japp, älskar den låten. Färgade kvinnorna, körerna där. Och, jag tycker det är svinbra. Ja, just det var lite udda grej där, just det. Marco, har inte vi analyserat sönder den här? För jag Nej, minnas vi har bara haft Johan Wallin som har pratat om den turnén. För det är den enda analysen vi har haft om albumet någonsin. För det här är ju, varför jag håller upp 2 förresten. Båda de här är amerikanska utgåvor. Men om man tittar... Har du swingsen på CD:n? Om du öppnar? Det har han inte tittat på, Bernt. Den amerikanska ska ju ha det. Båda de här är amerikanska, det är det som är så roligt. Ja, där är ju swingsen. Där precis. Och då är det första utgåvan där med swingsen och en senare utgåva med den. Jag har den övre utgåvan. Men är du säker på att det är amerikansk? Det står det på dem, så att... Vem är jag? Det ser mer ut att vara Europa.
För jag har den övre utgåvan, för jag hade den på all platta LP först innan jag skaffade CD. Men den låter faktiskt bra på japansk. Inte på vinyl, för den finns ju inte på vinyl, men på CDn låter faktiskt... Men den kom väl på vinyl en gång? Jo då, men inte i Japan. Nej, Japan, slutade ju Crazy pressa Nights. skivor där 87, 88 någonting, så det är väl Crazy Night som är sista. Ja. På vinyl alltså. Ja, Aha. det stämmer. Därför vi inte har Smashes and Thrashes hits heller på vinyl. Jag har en amerikansk vinylutgåva av Hot in the Shade också. Jag visste inte om jag skulle visa upp den, så jag har inte hämtat den. Men den har vi sett förut. Den är ju snygg, för det har den här snygga sticken också på framsidan. Det finns ju, om vi nu pratar om olikheter, så heter det. Så var det här en period då man i USA hade kallas för long boxes. Så att min... Stämmer. Ja, den där i alla fall. Den här kommer ursprungligen från en longbox. Och det var ett sätt som man i USA trodde att om vi stoppar dem i en longbox så skäl de inte skiven. Det gjorde de ju i alla fall. Ja. Och i Sverige så stoppar man dem i larmgrunker och löste det på det viset. Men de var rätt snygga, de där långa kartongerna, tycker jag. Ja, det var rätt häftigt. Faktiskt. Var det någonting jag har egentligen? Nej, jag slängde ju min tydligen. För jag det gjorde jag med. Ja. Jag som vill ha allting intakt. Samlar du på tidningen Okej fortfarande? Eller har du hade gjort av med det Jag har mesta? gjort av med i princip allt. Alltihopa? Ja. Men inte numret du var med i? Nej. Jag hade inte det numret faktiskt själv, utan det var min mamma som hade det. Aha. Oj! Ja. Så när hon gick bort då, så upptäckte jag den och så bara, ja men fan, här är ju tidningen. Hade hon köpt det för att titta på sonen sin? Ja, visst. Jaha, vad häftigt. Ja, det är häftigt. Ja. Då låg det i alla fall på plus, om inte annat. Ja. Har du några avslutande ord på den här tidsresan då, så stänger vi butiken för den här gången då. Han får väl säga det innan du säger att du stänger. Det är men fint. sen stänger vi butiken Nej, men jag kan ju bara säga att en resa till New York, se Kiss, som förstås påverkade mig och som på något sätt matade, men jag ska inte säga, men jag har ju fram till idag aldrig någonsin haft någon svacka när det gäller just Kiss och intresset för Kiss. Däremot så har jag ju kanske inte hårdsamlat på den på det viset, men det har ju kanske också haft med ekonomi att göra. Men intresset för Kiss, och framförallt när jag började spela, så blev det ju mycket, jag menar Ace, pentatoniska skalor liksom, det är ju Ace Frehley, va? Och det är ju någonting som väldigt mycket präglar mitt spel. Så att det är liksom, intresset har aldrig dött. Och sen har ju ni då förstås också, både Let Me Know-podden och Alex Bergdahl, hjälpt till att hålla elden vid liv, kan jag ju säga. Ja, men man behöver ju lite så här led. Ja. Ledstjärnor. Ledstjärnor och vise män som hjälper en på traven och sånt här. Och sen hittar du väl också andra Kiss-vänner på de här mötena du har varit på sen också? Det är ju det som är så otroligt roligt. Ja. Så du får ju inte vara blygen. Nu har du ju träffat både Erik Carr och du har träffat oss och alla möjliga. Så att nu får du komma ut ur den här garderoben och börja träffa folk där med lite mer Kiss-vänner och sånt här. Så att, och sen nästa gång så vi träffas så får du säga att men vi har ju till och med haft ett långt samtal tillsammans. Ja. Precis. Eller så kommer vi väl se dig på Stora skivmässan säkert här nu. Ja, jag kommer. Vi kommer ju dit den 28 februari och vi kan väl redan nu varna här nu att de som är där och vi känner igen, vi kommer haffa er. Ja. Och titta vad ni har i påsen, så har ni köpt kondomer och de inte står Kiss på. Bara om det står Kiss på dem, annars får de vara kvar i påsen. Ja. Så att, och så vill vi veta vilka fina vinyler ni har köpt och sånt. Och CD-skivor. Ja, CD-skivor. Och det spelar ingen roll om det inte är Kiss, för det är samtidigt lite roligt att se att vi Kiss-fans lyssnar så brett.
som vi gör. Vi är ju så oerhört spretiga och det har vi sett Ja, på förutom de här... Johan Wallin, han är inte spretig. Nej, men Han är trogen Kiss. är han puritist eller puritan? Jag lär mig aldrig skillnad på de där två. Vad säger du, Johan? Diagnos. Ja. Ja. Jag hoppas att jag aldrig blir botad. Nej, men det är klart att jag lyssnar på mycket annat. Jag har ju Alice Cooper är ju också en Ja, det var inte när du skulle vara med i den här specialen vi gjorde om 2025. Two-timer. Jag har inte lyssnat på någonting annat så jag kan inte vara med. Nej, men jag har väldigt svårt med just ny musik. Men det är mycket de här gamla. Jo, men det hade vi ju de flesta i den här i panelen som satt och diskuterade det. Att ny musik, vi har väl kommit själva allihopa till den här åldern. Jag ska ju själv fylla 60 år. Att ny musik är inte lätt att ta till sig allt det. Nej. Man är lite kinkig. Så att Melodifestivalen, det kan jag förstå att det är totalt nej för mig. Alltså. Nej, men vad fan. Alltså, vi spelar in den här podden i samband med att första avsnittet med Gräskula och A-Teens har varit. Och den var inte ens bra. Inte ens jag som stor mellofantast tycker att den var bra. Ser, du börjar bli för gammal för det också. Nej. Och jag kan säga så här. Det här är inte många som vet om just nu i alla fall. Jag var i Linköping. Fast för helt andra grejer. Och så bara tänker jag det. Men vad fan, jag är ju i stan. Jag ska köpa en biljett. Och så bara tänker jag. Nej, ska jag inte. Var du på möte för vi som är ansiktsblinda? Eller? Nej, jag var på... Alltså det här är värre än så. Vi som inte kommer ihåg vilka som var jag har varit i Ljungsbro. Jag kan inte berätta om allt jag gjort där. Nej, men det behöver du inte göra. Nu vet vi att du var i Ljungsbro. Och du, Marco? Nej, jag var inte i Ljungsbro. Nej, men du har varit i Ljungsbro. Det finns bevis för det. Har jag varit där? Ja, du har tagit bilder på oss två utanför Cloettas huvudkontor i Ljungsbro. Snacka om att var det i Ljungsbro det? Ja. Jaha, då har jag varit i Ljungsbro. Det var jag inte visste om. Alltså jag är ansiktsblind och du är platsblind. Det är ju, nej, det är jag inte. För jag hade 5 i geografi i skolan. Det är toppbetyg. Det, du vet vad grejerna finns. Ja, och på spåret är jättebra också. Nu stänger vi samtalet här och så tackar vi Rickard. För ett väldigt trevligt samtal och intressant möte. Du var lite nervös inför det här mötet om du hade något att berätta. Och det hade du hade ju hur mycket som helst att berätta. Ja, jag hoppas jag har kunnat bjuda på lite. Det har du kunnat. Och Johan Wallin, han var väldigt på att han skulle vara med. Ja, men det välkomnade jag. Det tyckte jag var roligt. Sen vill jag vara med. Ja, självklart. Det är väl ingenting som säger att han inte får vara med. Jag tyckte det var rätt så bra att... Då ska jag vara med. Ja, för att det är ju bra att ha med en Hot in the Shade-specialist som kan direkt drämma till om vi säger något dumt där. Att de spelade Hughes på varenda konsert. Ja. För det gjorde de väl inte? Nej. Så den var väl portförbjuden på den tiden. Ja, så vi tackar Rickard för ett trevligt samtal som vanligt. Tack så mycket. Tack själv.